Välkommen till Trumpodden, Thomas Hake. Ja, men tack gör det. Vilket mysigt litet rum du har här. Eller hur? Ja, man känner sig ombonad. De som varit här tycker att det ser större ut på bild. De som har sett det på bild. Så det är ganska litet, absolut, men mysigt. Du, tycker jag. Ja. Vi drar igång här med 10 snabba. Ja, usch. Ride eller hi-hat? Alltså nu tänker du ju ride i så här ping. Ja, nej, då är det ju hi-hat som gäller alltså. Ja. Stort och blött eller litet och torrt? Stort och blött. Coated eller clear? Coated. Häl uppe eller häl nere? Ja, jag spelar häl uppe så jag får väl säga det, men sen vet jag inte om det är det smartaste alla gånger. 22 eller 20 tums kick? Både och. Ja. Eller har du några andra preferenser? Nej, jag spelar på 20 tummar nu, men det står 24 framför som är vidöppna så att det liksom ska booma. Så 20 tummar ser ju inte så roligt ut. Alltså, speciellt inte på en stor scen. Nej. Så man får väl säga 22 där. Det är väl någonstans ändå där det gyllene mellangrejen. 20 tummar kan jag tycka känns ännu skönare kanske att spela på ibland. Just för att de är lite bara får du bättre respons typ? Ja, lite så. Ja. Nu är det med små marginaler kanske skillnad sådär, men... Ja, men en dock skillnad. Yes. Då ska vi se. Komp eller fills? Nej, komp får man väl säga då, för det är ändå musik. Liksom fills, det är ju... Ja, det är ju fills. Det är ju utfyllnad. Ja. Band eller frilans? Band. Mm. High eller low pitch virvel? Den är också klurig för att low pitch, då tänker man så här dysch, så här trött 80-tals, men nej, low pitch får jag nog säga ändå. Och då tänker jag speciellt studiosammanhang, så det gör sig nästan alltid mycket bättre än en högt stämd virvel liksom. Ja. Hard case eller soft case? Hard case. Och till sist, in-ear eller wedge? In-ear for sure. Ja. Härligt. Där har jag provat bägge delarna. Jag fattar inte att jag fortfarande har hörsel kvar. Har ni kört mycket wedge? Ja, alltså jag körde ju au natural, eller vad man ska säga, fram till 2009. Ja. Utan proppar, ingenting? Ingenting, bara fullt marsch bara. Med typ en halvt PA liksom bakom mig. Med en sån här 18-tummare så att kaggen skulle känna sig. Jag är helt hör du något idag? Jo, alltså jag har inte direkt hörselproblem. Jag har tinnitus sådär, men det kommer ju som ett brev på posten liksom. Ja. Men sen är jag ganska bullerskadad. Så om jag är liksom i högljudda miljöer, pubbar så där det är mycket sår och mycket, så där är det i stort sett omöjligt för mig att höra någonting. Ja, på konserter, jag var på en konsert bara för några dagar sedan. Och så tror folk att man ska höra vad de säger medan ett band lirar liksom. Mm. Och det kan bli ganska frustrerande efter ett tag. Ja. Men grymt, då är vi igång. Berätta lite om vart du växte upp och vad du hade för familj och när du började spela trummor. Växte ju upp då i Örnsköldsvik, född 71. Så växte upp liksom 70-talet, 70-80-talet. Kristen familj, mycket kyrkan sådär. Det är egentligen där jag först kom i kontakt med trummor. Det var där kärleken för trummor tror jag började. Och till en början, alltså redan som 3-4-åring, så var jag helt fascinerad bara av det där instrumentet. Inte så mycket så tidigt att det handlade om att spela. Jag bara älskade hur det såg ut. Och det var det skitfult. Liksom orange, gammalt Maxwin liksom. Ja. Nästan den här viben. Ja, det här är nog snyggare än det. Det var så här Lejon, Metallic. Det var hiskeligt. Ja. Och jag kommer ihåg trummisen där som spelade. Det här var ju liksom, nu pratar vi ju liksom Norrland på 70-tal. Det var ju inga gospelstyrka på körerna, så att hamra på trummorna var ju liksom bara glömma. Så han satt ju bara, jag tror jag aldrig hörde honom spela med druvan på skinnet på virveln, utan det var bara sideklicks. Och dessutom väldigt lösa sideklicks. Det var ju så här old school och mycket av gamla gardet fortfarande kvar där. De ville ju verkligen egentligen inte ha trummor, utan det var ju för modernt liksom. Så att det var verkligen så här,
man såg hur gamlingarna så här, om det varit ett slag som var lite för hårt och så ryggar de till liksom sådär. Så att, men ändå blev jag liksom kär i trummor som instrument så där. Var alltid helt fascinerad, ville alltid sitta liksom mitt framför trummorna och även om det här trumspelet som han utförde var otroligt simplistiskt och som sagt bara sideclick och knappt några kaggeslag. Det var lite ride så här, piping, klick, piping, typ så var han. Så räckte det för att fascinera mig som liksom 3-4-åring sådär. Coolt. Men är dina föräldrar musikaliska? Så att de var Vi växte ju upp liksom i ett hem med mycket musik. Morsan spelade piano. Och faktiskt i hennes ungdom hade hon ju planer på att försöka bli konsertpianist. Men sen blev det ju familj och massa annat som blev istället då. Men hon var ju pianolärare också när jag var ung. Så jag hade ganska mycket folk som kom hem sådär. Satt och hade lektioner med morsan då. Och farsan var ju gitarrist. Så att det har varit mycket. Det var mycket liksom musik i hemmet. Dagligt pianospel givetvis. Dagligt gitarrspel. Dagliga trummor senare. Vilket kanske inte var till allas belåtenhet. Nej. Ja. Men har du några syskon? Ja, jag har 2 syskon. En syster och en bror. Och de spelade också. Brorsan spelade gitarr, syrran spelade tvärflöjt. Jag spelade kornett av någon anledning. Det var så här, det var lite så här utpressning. När man kom där till 4:e klass då skulle man antingen spela något instrument eller de flesta. Många valde ju liksom att spela något instrument då. Och då var det verkligen så här, om du ska när jag fick trummorna när jag var 8, då var det liksom så här med kaviaten var att men då när du är här om något år, då får du börja spela något annat instrument också, för du får inte bara spela trummor liksom. Ja, okay. Så att det var lite grann sådär, det var lite grann blackmail och det var det ju värt liksom. Jag skulle ha gjort vad som helst för att få ha ett trumset liksom, så då blev det så. För det var inget, vad var det för samfund i kyrksammanhanget? Philadelphia kyrkan. Okay. Så det var inte så här blåsorkester och sånt i kyrkan? Nej, inte där. Senare så spelade jag lite, eller började jag spela, jag spelade kornett i Pingstbrass eller vad det hette, som var i Pingstkyrkan inne i stan då. Och sen blev det att jag spelade trummor där lite grann ett tag, men det var egentligen samma problem där. Jag var inte intresserad av egentligen spelat i den formen av musik. Det är nästan så här musik där inte trumset hör ju inte dit liksom. Nej. Möjligtvis liksom bara spela virvel eller spela cymbaler mer orkestralt sådär, så att det var bara konstigt att försöka spela trummor där. Men det var liksom precis i slutet då slutade jag med att spela kornett och så försökte jag spela trummor där ett tag, men det var väl vid sådär 14-årsåldern eller något sånt där. Jag hörde på inför det här så lyssnade jag lite på där du har varit med, och då hittade jag Rockpodden där du blev intervjuad kanske för några år sedan. Där du snackade om att du haft samma lärare som Mogge Höglund som också har varit här i podden. Ja, jo, precis. Och det var någon rolig episod där du snackade om att han ofta landade i dina lektioner i att prata om hur bra Mogge var. Jo, det var verkligen så. Hur har det liksom på något sätt påverkat dig? Satt spår. Nej då, alltså det är ju bara en kul anekdot nu, för jag ville ju inte ens öva trummor på det viset. Det var också en sån här från morsan och farsan då, att ska du vara seriös med det här så måste du gå till lärare liksom, du ska lära dig noter och hela den biten då. Vilket jag var totalt ointresserad av. Så jag gick ju, han märkte väl det, att jag hade liksom inte intresset för det där riktigt. Men det var också det, jag kommer ihåg det så väl. Jag kom in i det där lokalen, de hade en ganska häftig lokal med högt i tak så där, så i anslutning till aulan på Nolaskolan där i Örnsköldsvik. Och så stod det ett stort skithäftigt trumset direkt man kom in genom dörren och bara wow. Du vet, med så här riden så här fräckt högt som det skulle vara på den tiden liksom. Och det var säkert 5-6 puker, du vet, och det var ett jättekit liksom. Och jag började ju drägla direkt. Jag trodde jag skulle bara få sätta mig och hamra på det där liksom. Nej. Till vänster stod det då med gisslet. Okay. En bastrumma och en hi-hat liksom. Och en virvel. Men var det där en slags målbild? Dit får man komma om man tar tag i det? Typ. Det där var nog faktiskt, det var nog säkert
jag tror att det var någon annan trummis som var liksom inhyrd där och hade sitt privata kit där och fick väl vara där och spela kanske kvällstid eller något sånt där. Användes väl kanske som någon form av replokal då. Sådär. Men jo, Per Rudqvist, vi hade samma lärare, jag och Mogge. Och det var jag började ju flera år senare. Morgan tror jag började väldigt tidigt med Per då. Men jag kommer ihåg att inte nog med att det var det här pyttelilla kittet som gjorde mig så besviken. Det var också det att när vi väl satte oss då tog han bort bastrumman. För att det var ju verkligen sådär rudiments from scratch. Ja. Alltså att börja med händerna och lära sig såhär, vilken not är hi-haten och vilken är virveln och så. Och jag kommer ihåg att han hovrade över mig. Och det enda jag kommer ihåg från de här lektionerna, det var att han bara nej. Det var liksom bara konstant. Jag bara gjorde fel. Det var bara fel. Sen avslutade han alltid lektionen så här 15-20 minuter tidigt och så satte han sig liksom mitt emot mig och så pratade vi lite grann så pratade han bara om Morgan Höglund och hur fantastisk den här pojken var liksom. Måste han haft kanske något tänk om att han skulle motivera dig genom att berätta? Nej, det tror jag inte. Jag tror han var bara liksom sådär, på något sätt äntligen hade han fått ett underbarn som han hade liksom på sin roster så här, som elev då liksom. Så att jag tror att det var mer det faktiskt. Att han var nog väldigt glad över att få se Morgan liksom från barnsben bli liksom snabbt bättre då. Han var ju liksom ett underbarn på ett helt annat sätt. Jag var aldrig något underbarn så. Det var inte liksom, jag hade någon form av, jag ville slå på grejer. Redan vid 3-4 års ålder så brukade jag gömma mig i garderober av någon anledning och sitta bland kläder. Och så hade jag någon kakburk så som jag satt och slog på med händerna och på liksom med rytmer sådär. Så att jag hade väl lite driv liksom. Jag var intresserad av det. Men det var inte sådär kanske naturligt som vissa kan ju vara så att du bara plockar upp ett instrument och så märker man direkt att bara, wow, okej, den här har ju en fallenhet. Så var det inte riktigt för mig, utan det var åratal med jag sakta försöka öva, försöka skriva musik tillsammans med andra i sådär 13-årsåldern. Och så. Men när började det på kulturskolan då? Alltså för vad heter han, Per? Per Rudqvist, ja. Alltså jag gick ju där bara, jag tror det blev kanske 5-6 lektioner med han, sen vägrade jag liksom. Och då var jag väl 8-9 år kanske, något sånt där. För hur lyckades du sen, fick du en annan lärare då sen? Eller hur lyckades du hålla uppe motivationen? Nej, sen hade jag ingen lärare på ett bra tag. Sen hade jag hade 3 lärare totalt. Men det var samma sak varje gång egentligen. Att jag var ju inte intresserad av det här med att liksom spela noter och sådär. Nästa lärare heter Kai. Han tror jag är uppe i Umeå med Norrlandsoperan. Eller har varit i alla fall. Och sista läraren jag hade, han hette Patrik någonting. Jag kommer inte ens ihåg vad de heter efter dem. Men det var även de var sådär korta stintar liksom. Och den sista av dem då, Patrik, det var väl kanske när jag var då i 13-årsåldern eller något sånt där. Men det blev liksom aldrig någonting. Nej. Det var mest att man satt och snackade om musik och sådär. Men ändå intressant tycker jag då, eller jag fattar fortfarande inte hur du lyckades hålla kvar drivet själv, om du liksom gick på motstånd för varje lärare du fick. Ja, men det var ju liksom att hela tiden, jag ville ju spela musik, men jag ville inte jag ville vara en bandmedlem, jag ville vara i ett band liksom. Och någonstans hade jag ju förstått liksom att det här med att noter, det hänger mer ihop med kanske om du vill vara sessionmusiker eller om du sådär så verkligen behöver i klassiska sammanhang och så vidare, slagverk och så vidare. Och det var jag liksom inte intresserad av, så att det var liksom att lyssna på musik eller lyssna på trummisar och liksom hela den här bandidén fascinerade mig liksom från väldigt tidig ålder sådär. Hade du band tidigt då också då? Ja, jag och Mårten som är med i Meshuggah också, vi började ju, för vi växte upp i samma lilla förort i Övik kan man väl säga, som heter Hörnett då. Och är födda samma år. Vi träffades redan när vi gick i liksom lekskolan så vid 6-årsåldern. Så vi har känt varandra sedan dess då. Och det var ju
det hade nog inte blivit någonting utan honom, tror jag. För att vi hängde både väldigt mycket tillsammans. Vi lyssnade väldigt mycket på musik tillsammans, och han var ju gitarrist och började ju spela gitarr liksom där i 4:e klass eller vad det var. Och blev ju liksom mer och mer duktig. Och samma där, att han var ju driven liksom, att han ville spela mer än att lära sig noter. Han ville liksom, det blev mer och mer med åren på gehör. Han tog ut metal-låtar och sådär liksom, och satt hemma och lirade. Så det blev liksom naturligt att vi på något sätt försökte skapa musik tillsammans. Och vi hade ju något trevande försök där när vi var liksom i 12-13 års åldern. Och märkte att det här med att skriva musik, det var ju inte så himla lätt. Men det hade ju liksom någonstans med, man var ju fortfarande liksom ett barn. Sen redan några år senare, då hade man ändå liksom börjat få häng på det där. Och då hade vi ett band tillsammans som heter Barophobia som vi körde i några år då. Och då var det ju liksom metal. Ja, just det. Någon form kan man säga. Började lite softare i och för sig sådär. Det var ju också mycket att, visst, då var det ju British Wave var ju liksom kanske det som var väldigt stort, som vi växte upp med liksom, hela Maiden och Sabbath och allt det där. Men vi lyssnade mycket också på Rush, Marillion och sådana där grejer. Så det fanns liksom, det var sådana influenser man försökte blanda där tidigt. Ja, jag fattar. Hade du de trummisarna då som förebild tidigt också, eller? Ja, det får man ju säga. Liksom, givetvis trummisarna i The British Wave, absolut. Och trummisar som Vinnie Appice var liksom en ganska tidig inspiration. Men innan dess, absolut, till och med Marillion, Ian Mosley, och Neil Peart givetvis. Men jag var inte, det dröjde ganska länge innan jag började lyssna på musik liksom, där det var verkligen sådär att man nästan lyssnade på det för trumspelet. Ja, jag fattar. Utan det var liksom musiken man gick igång på, som trummorna var liksom det fanns ju där, och så ibland hajar man till liksom, förutom Rush då, det var ju givetvis väldigt, väldigt trumdrivet, men det handlade ändå mycket mer om musiken. Och det var liksom jag försökte aldrig spela Rush. Jag spelade liksom till ganska mycket grejer, men det var ju aldrig sån avancerade, liksom mer avancerade grejer. Jag försökte aldrig ens. Jag var liksom inte intresserad av att försöka emulera Neil Peart till Rush-låtar eller Ian Mosley med Marillion eller något sånt där heller. Utan det blev mer liksom straightforward grejer sådär som jag spelade till. Skulle du säga att de som en blandning har format ditt spel, eller känner du att det är någon specifikt som har liksom verkligen präglat hur du spelar? Nej, det är en mishmash av väldigt många trummisar. Du kan ju slänga in liksom absolut, alltså Vinnie Appice, fortfarande kan jag dra på liksom We Rock eller något sånt där med Dio och bara alltså, han spelar så snyggt liksom. Snygga val av fills och sådär, och spelar med en feeling som man inte alltid hörde inom hårdrock liksom. Men absolut, Ian Mosley, Neil Peart, Vinnie Appice, Cozy Powell till viss del, Ian Pace, alltså det som Nicky McBrain, senare givetvis Dave Lombardo, Lars Ulrich. Det är egentligen en mishmash, och någonstans så tror jag man utvecklas, eller man fortsätter liksom ta inspiration och influeras av grejer, och vare sig man vill det eller inte, så bara av det man lyssnar på så kommer det att färga en, även om du inte sitter och så här försöker lära dig vad den här trummisen gör liksom. Nej, så hamnar du där bak i vävnaden liksom, och ligger där på något sätt och pyr. Och för liksom de här metallåren då det var liksom Charlie Benante och alltså Metallica, Slayer och Anthrax och alla sådana där band. Det var ju liksom kanske de mest formativa åren. Det var det liksom, det här kärleken till metal, den kom ju ganska tidigt liksom. Det var man där vid 13-14 års åldern, då var det liksom, sen var det bara det som gällde liksom.
Men senare, alltså de övre tonåren, så då lyssnade jag ganska mycket även på alltså Brecker Brothers, vad heter han, Chick Corea, Alan Holdsworth och sådana grejer där, som verkligen hade liksom trummisar som gjorde någonting helt annat liksom. Ja. Lite mer jazz-fusion-hållet. Ja, fusion åtminstone. Jag har väl aldrig liksom lyssnat egentligen på jazz eller renodlad jazz, men absolut fusion-musik. Så att det blandar ju på något sätt med allt det här. Så det är väl liksom en stor mishmash, tror jag, av alla de här typerna av intryck liksom. Och gick du liksom, om man säger högstadiegymnasiet, gick du någon slags musikprofil på någon skola? Nej. Eller var det vanlig kommunal? Nej, det var vanlig skola liksom. Både jag och Mårten då, vi visste inte ens vad vi skulle göra där efter högstadiet. Så vi båda två tog sabbatsår. Och jag jobbade på en skivaffär och han jobbade på en skola som någon sån här kamratstödjare och grejer. Och så jobbade jag på ett måleri och försökte så här, vi ville ju egentligen redan då var vi ju 16 då. Vi ville ju bara spela liksom tillsammans, och brydde oss egentligen inte om någonting annat, men vi var ju som tvungna att skaffa oss någon form av utbildning där. Så vi hade ett sabbatår, sen gick vi träteknisk utbildning då i Övik, så maskinsnickare om man säger. För att göra möbler och sådana där grejer liksom. Är det något du har hållit på med? Ja, men det var länge sedan. Det sista jobbet, eller sista gången jag jobbade med det var väl 95 kanske eller något sådär. Men jag jobbade på ett par olika ställen uppe i Umeå då, efter jag hade börjat med Sugar. Med just den grejen då. Ja, just det. Ja. Det är kul ändå. Det är många av mina gäster och många trummisar generellt, känns som att man hamnar i någon slags trä. Många jobbar med trä. Ja. I olika former. Jag har några som är så här, när de inte spelar så jobbar de på snickerifirma typ. Ja, jag vet. Rickard Huxflux. Ja, men exakt. Eller Hux kanske han bara kallas nu för tiden. Han är väl så, han jobbar väl med. Och Micke Häggström. Precis. Enskede snickeri. Ja, just det. Båda de två. Just det. Jo, men det var ju ett intresse för träd, och till en viss del kommer det hänger ihop med trummorna på något vis. Jag ville tidigt jag testa och så här bygga trummor. Ja, okay. Och gjorde några tafatta försök, men har vissa grejer som jag ändå, eller jag har 2 trummor kvar. Jag har en bastrumma som jag gjorde en gång i tiden, men den är helt så här vansinnig, för den är typ så här 20 mm tjock. Okay. Och så har jag en virveltrumma som faktiskt gjorde, som jag har kvar. Och den låter faktiskt snorbra. Men den gjorde stavar då. Så stavlimmat liksom. Men jag höll på att ha ihjäl mig när jag skulle bygga den där. För jag tänkte att för att vara så cool som möjligt så ska jag göra den då i Pockenholz. Vilket är ett sånt här träslag som är... Ska man planhyvla det liksom, så det finns ju så här matarvals som matar in liksom träet i maskinen, men det kan inte greppa för det där träet är totalt stenhårt. Och så är det dessutom väldigt fett. Och det har någon sån här slipande liksom grain i, så att stålen förstörs totalt liksom. Så att jag kommer ihåg att jag fick hamra bitarna genom planhyveln. Liksom stod med så 3 kilos hammare och liksom hamra dem igenom. Och det bara så här skrek om maskinen liksom. Så när fick man köra, planhyvla här, fick man flytta för varje bit, så fick man flytta liksom över hela bredden då. Sen när man hade kört en gång, då var man tvungen att bryta ut bladen. Okay. Så att det var totalt horribelt att jobba med liksom. Men jag fick ihop den där någon gång till slut. Har du haft den med i något sammanhang? Alltså studio eller live? Jag körde på den live i många år. Alltså den byggde jag ju då 91, 92 där någon gång. Och sen var den med i minst 10 år live. Det var min main virvel. Coolt. Ja, det är lite flummigt. Kanske du har någon bild på så jag kan lägga ut. Ja, den är som grönaktig och så är det jättegrova lagg så här i mässing. Ja. Och så är det Tama vad heter de? Den här Tama Bellbrass. Ja, okej. Ja, på den då. Ja, ballt. Nu har vi kommit fram till beat eller bullshit. Bra eller honest kan man också säga. Så beat är bra, bullshit är dåligt. Du kommer få 20 påståenden. Så ska du bara snabbt
magkänsla svara på dem helt enkelt. Vi börjar. Basister följer trummisen, inte tvärtom. Bullshit. Gitarrister ruschar alltid. Bullshit. Sångare skyller alltid på trummisen när tempot känns fel. Bullshit. Om bandet svänger dåligt är det nästan alltid trummisens fel. Vad var det andra förutom bullshit? Beat. Just det, då håller du med. Ja, men till viss del. Ja. Det är svårare att spela långsamt än snabbt. Beat. Ghost note är överskattat. Bullshit. Trummisar bryr sig för mycket om chops. Beat. YouTube-trummisar skulle inte klara ett riktigt gig. Beat. De flesta trummisar övar inte groove nog. Beat. Trummisar tävlar mer än de erkänner. Beat. En bra virvel är viktigare än resten av kittet. Beat. De flesta trummisar kan inte stämma sina trummor. De flesta är kanske överdriva, men många är dåliga på det. Mm. Så beat slash beat bullshit. Beat shit. Ja. Att vara trevlig ger fler gig än att vara bäst. Beat. Clicktrack dödar svänget. Bullshit. Den bästa trummisen i ett band är inte alltid den mest tekniska. Beat. En riktigt bra trummis kan rädda ett dåligt band. Beat. Alla trummisar tror att de har bra timing. Beat shit. Det bästa fillet är att inte spela något fill alls. Bullshit. De flesta kända trummisar spelar enklare än folk tror. Beat shit för att vad är enkelt. Exakt. Riktigt bra trummisar låter bra på vilket kit som helst. Lite beat. Lite av varje? Lite beat. Lite beat. Ja. En liten beat. Ja, men snyggt. Men i slutet då av den andra, det var ju bara 2 år i utbildning då. Och i slutet av det då blev jag med i Meshuggah. Kan man säga precis innan jag skulle in i lumpen sådär. Om jag nu kommer ihåg rätt. Jo, men så var det. Så tidigt 90 då blev jag liksom med i bandet. Och det var ju via, nu nämnde du Micke Häggström, han jobbade på Musikanten en gång i tiden. Och innan han, en annan kille som jag tror jobbade på Snabba Snickeri, Krickan. Ja. Krickan och jag går ju way back. Ja, okej. Utanför Örebro, Vintrosa, bodde han just det. När jag var liten. Ja, men det stämmer. Jag hjälpte honom att bygga och renovera när jag var liten pojk. Okej, coolt. Nej, så Krickan har jag ju, och han var ju liksom den trumkillen då på Musikanten uppe i Umeå på den tiden, liksom sent 80-tal, tidigt 90-tal. Och Micke Häggström tog över den efter Krickan, när Krickan flyttade därifrån. Så båda de känner jag ju relativt väl, även om jag liksom nästan aldrig träffar dem längre. Nej. Så det var faktiskt Krickan som var medlare. Så det var Krickans förtjänst eller fel att jag blev med i Meshuggah lite grann. Aha. För att som Öviksbo, alltså, det var ju väldigt sällan jag någonsin var i Umeå. Det hände att jag åkte dit liksom, och då var det bara för att gå på musikaffär då. Ja. För att ett annat utbud och större utbud än i lilla Örnsköldsvik liksom. Så att jag fick lite kontakt sådär med Krickan. Hade ju träffat några gånger där i butiken. Och så kom jag dit en gång och då är det han som nämner liksom, ja men de här har Meshuggah liksom. Och det visste jag ju vilka det var. För de hade ju släppt en EP där 89. Som jag tyckte var helt sinnessjukt coolt liksom. Och då var det han som berättade för mig att ja men de söker ju en ny trummis. Han Niklas Lundgren, han har slutat, så att de försöker hitta någon annan. Så då var det liksom han som förmedlade mitt nummer till Fredrik eller Jens eller hur det nu var i bandet då. Och så gick liksom kontakten via honom på något sätt. Okej. Och det var även där jag åkte upp och träffade dem där uppe.
första gången sådär. Och det var också på, nej det var inte på Musikanten, det var vägg i vägg, det var på Hagström Musik som låg vägg i vägg med Musikanten då. Ja. Som jag träffade dem första gången. Och så här, lite rädd för dem, de såg farliga ut liksom. Ja, coolt. Men vet du det, fick du göra någon slags provspelning eller var det bara haka på? Alltså jag ska vara ärlig, så jag kommer inte riktigt ihåg hur det tedde sig där. Jag vet att de hade haft auditions, de hade haft någon trummis som hade varit uppe och lirat, men han hade så här lärt sig låtarna, tyckte han på benen och trodde att det skulle funka och bara translata till ett trumset liksom. Gick inte så bra, men det var ju vågat av man så här, hälften vågat, eller vad säger man, dubbelt vågat, hälften vågat, tvärtom. Någon typ av sig. Grejen var den att alltså Niklas Lundgren, den tidigare trummisen, han var på en annan nivå än mig. Han var ju svinduktig när han la. Det var ingen som fattade liksom, eller jag förstod inte liksom, hur kan du ha den här talangen liksom och sluta liksom. Men det gjorde han då. För att det började bli snack om skivkontrakt och sådana grejer. Jag tror helt enkelt inte att han ville det var inte för honom, att det här skulle vara livet på något sätt, va? Nej. För när du började hade de inte något kontrakt någonstans? Eller? Jo, det hade de, kan man säga. Eller de hade diskussioner om ett kontrakt i alla fall. Med Nuclear Blast då, i Tyskland. Så att egentligen var det, jag kunde ju spela dubbla kaggar ganska bra och sådär. Och hade ju spelat liksom metal. Vi hade träffat dem en gång, för vi spelade faktiskt förband till Meshuggah med Barophobia i Nolaskolans aula 1988 tror jag det var. Fett. 88 eller 89 kanske det var. Så vi hade ju träffats liksom, och de hade ju sett mig spela sådär, så att, men det var definitivt att jag menar, hur många metal-trummisar fanns som spelade dubbla kaggar på den tiden i de här städerna i Norrland. Det var inte vanligt. Nej. Så att jag tror till viss del att det var så här, men vi får nöja oss med han då. Det får funka. Vi får nöja oss med Hake liksom, så får vi se hur det blir liksom. Och det var verkligen så här, för det var ju otroligt formativt på många sätt. Första året, 1,5 som jag var med i bandet, vi repade så fruktansvärt mycket. Jag kommer ihåg, vi kunde repa liksom 6, 8, 10, 14 timmar i sträck och bara levde på godis liksom. Det var bara en sån här hyperdrive då i det. För då skulle du sätta liksom deras repertoar. Ja, precis. Och inte bara det, jag skulle förstå musiken också, för jag hade ju hört grejer på fel sätt liksom. Jag hade hört, men vadå, är det inte virveletta här? Nej, det är det ju inte. Det är vanligt backbeat. Hjälp, nu måste jag tänka om allt liksom. Så att det var lite sådana där grejer. Så att det handlade väldigt mycket om också att förstå liksom logiken i musiken och sådär. Men just liksom även att bara liksom harva. Som var ju liksom, så jag gick ju liksom så här då och blev en annan typ av trummis på de 2 första åren där. Vi spelade jag in första skivan efter jag hade varit med bara ett år. Och det hade jag inte kunnat göra om det inte hade varit så intensiv period liksom. Då hade det väl dröjt innan den där första skivan hade blivit till då. Men alltså då snackar vi inte något, det var inga clicktracks, ingenting, alltså för att hjälpa till. Nej, det var ju ingenting sånt då, utan då var det så här, halkar man ur tempo för mycket fick man sura miner. Old school style. Ja. Men hur var den känslan att så pass tidigt då in i bandet för då antar jag att du fick forma trumpartsen själv då på plattan? Nej, egentligen inte. Alltså de började ju väldigt tidigt med så här trummaskiner och så här, satt med Porta Studios och så här pingponga kanaler och mixa ner och så att de var ganska så där specifika redan så tidigt, alltså med vad de ville. Speciellt Fredrik då, han var ju väldigt sådär att nej, men det ska vara så här, jag vill att fillet ska vara så här. Så att det har egentligen alltid varit ganska mycket så. Jag har ju styrts väldigt mycket av den som nu har skrivit liksom, musiken är ofta dikterat. Och i de mest extrema fallen och kanske
tidigare år, Fredrik, där han verkligen ville ha fills och sånt där precis. Nej, det ska vara så här vill jag att fillet ska. Medan de andra i bandet kanske var lite mer, där fick man mer kanske fri. Man fick göra lite, testa lite vad man ville sådär. Men det är egentligen, och det är någon tanke som jag tror har levt kvar, att jag på något sätt med det här bandet, att jag är den som hela tiden skapar liksom på något sätt hur trummorna ska spela, eller till och med den rytmiska liksom hela aspekten på allting, men så är ju definitivt inte fallet liksom. Nej. Kan man, om man drar någon slags konstig slutsats, skulle man nästan kunna säga att liksom midi / liksom förlagor har format ditt spel, alltså förlager i form av intryckta trummor. Det kan man säga, absolut. Som någon slags optimal trumlärare. Alltså, ja, men lite grann kan man säga så, precis. För jag kommer liksom från, jag och Mårten liksom, vi höll ju aldrig på egentligen sådär och liksom med trummaskiner och programmerade och sådär. Så det var ju även någonting som jag halkade in i ganska tidigt, och skaffa en egen Roland R5 och man satt där och programmerade olika beats och olika idéer sådär, som sen blev med eller inte på någon låt här och där sådär. Så att jag följer ju in i det där också till viss del då. För jag kan tänka mig att det är ganska, de få gånger jag har haft sådana tydliga förlager när jag har gjort saker, så kan jag ofta uppskatta att det liksom öppnar upp andra sätt för mig att tänka trummor på. Alltså jag kanske inte intuitivt hade spelat så här, men att i och med att jag får en sån förlaga så öppnar det upp nya sätt att spela på. Nej men precis, det är det som är grejen. Och det är väldigt mycket både kanske hur liksom trummorna spelar själva beatet i en låt. Kanske man skulle välja att spela någonting liknande eller exakt likadant, men till exempel i Phil så gjorde det ju att okej, nu får jag försöka lära mig att spela det här, och att det ska ändå kännas naturligt för mig på något sätt att spela det här. För det var ju just det, att det kunde ju vara liksom en annan style av Phil än vad man har liksom hade inbyggt så där i kroppen. Det som är ens go-to, som det är så där safe place. Ja, men exakt. Att man tas bort från det lite grann. Ja. Så att det var någon viktig aspekt också så där, i att bara lära sig att hantera olika grepp på trummorna så där. Ja. Jag hörde i någon intervju där du snackade om att målet har aldrig varit att det ska vara så här matematiskt coolt med era grejer, utan det ska ändå, grunden ska vara att det ska finnas en känsla i låtarna. Och då tänker jag mig just att när man får så här förlagor på beats, hur gör du för att få in din känsla i när du sätter ett komp eller ett fill, eller liksom att det inte känns för programmerat helt enkelt? Ja, jag vet inte, det är inte egentligen ens det som är där arbetet ligger på ett sätt. Utan det handlar mer tror jag, om helheten på en låt. Och givetvis tidigare år, om man kollar liksom alla första fullängdsplattan, så är det ju det här med att vara låtskrivare och vara liksom tonåring fortfarande. Och vilja så mycket liksom, så blev det ju väldigt mycket så att låtskriveriet, man ville ju visa allt hela tiden. Så det kunde ju vara liksom 100 riff i en låt och hur mycket olika trumgrejer som helst, och det går in till det här, till det där, till det här. Alltså all over the place. Ja. Som var liksom, ja men det hör ju ungdomen till på något vis, att man inte hade liksom förfinat. Sen har det ju med tiden, med varje skiva, så blir man ju mer och mer sådär att man skriver för musiken liksom. Och nej, precis. Ju mer tid vi har lagt och ju mer åren sådär, så har det ju verkligen blivit att vi försöker ju inte vara svåra liksom. Nej. Vi försöker inte skriva någonting för att det ska vara svårt, sådär avancerat. Utan man vill ju bara hitta någonting som, jag tror vi alla drivs hela tiden av att hitta någonting som är unikt. Vi vill ha någonting som, helst om det går i en perfekt värld, så är varenda riff något som du inte har hört förut. Och förhoppningsvis liksom vibben av en låt, trumspelet, allting som hänger ihop, att det är någonting som känns unikt och fräscht liksom. Och vi börjar ju tidigt
med liksom att det här att vi spelar är mer 4-4 än vad det kanske ibland låter. Att det är väldigt liksom styrt. Vi spelar ju väldigt sällan udda taktarter per se. Där det liksom är att det på något sätt startar över. Det har vi egentligen. Det finns några få ställen där vi har gjort det liksom under åren, men det har blivit mer och mer sällan. Det är liksom tidigare plattor som regel då. Utan vi spelar ju liksom någonting som där riffen och delar av trummorna börjar om på ett sånt sätt, men att man behåller det här flowet, att det finns liksom 4-4 där i grunden. Så det kanske innebär att det är ett backbeat, att virveln är i backbeat, eller så är virveln en del av den här riffcykeln, men höger hand spelar en Kina eller en krasch som är liksom i 4-4 då. Eller ibland bara att man hör en hi-hat stamp som går i 4, att den är det som kanske påvisar vad grundbitet är, liksom att det faktiskt är 4-4 sådär. Så att den där aspekten liksom, att det därifrån för mig i alla fall kommer flödet. Att oavsett om du som lyssnare förstår det eller inte, så finns det här är där hela tiden liksom. Har låten börjat, du börjar headbanga, så då kan du fortsätta headbanga där, för det kommer att stämma liksom. Oavsett om du hör det så eller inte. Med det sagt är inte det är på något sätt att det skulle vara någon fördel eller bättre på något sätt. Vi växte upp med Marillion och Rush och sånt där, så det är ju bara udda taktarter all over the place. Så det handlar liksom inte om. Jag tror för oss bara att just det här digga och den här tidiga liksom headbangning, så här, det ska ha ett flöde, det ska liksom inte brytas av hela tiden, man ska inte hela tiden bli avbruten liksom i musiken, utan det ska finnas ett flöde där liksom. Och det kanske då bidrar till att man hamnar i känslor snarare än i räknande som publik. Ja, precis. Att man liksom förhoppningsvis i alla fall. Sådär. För jag vet att ibland får man ju liksom frågor som är så här, men vad menar du med det där? Vad menar du med 17-13 delar? Det är helt ologiskt. Det finns inga 17-13 delar. Det är liksom, så att man får ju mycket säga, men ni spelar ju sådana där grejer. Du menar kanske att det här riffet råkar vara 17-16 delar långt. Och så sen repeterar det. Kanske är möjligt liksom. Det ligger mot en stadig 4-4 grundbit, så det bara rullar över det här grundbitet liksom. Men det tror jag, för vissa är det svårt att höra, utan de hör repetitionen snarare än att de hör en stor bitet. cykel. Ja, jag fattar. Sådär. Men har du alltid varit intresserad av liksom komplexa grooves snarare än liksom någon slags nej, det kan jag inte heller säga egentligen. Det har liksom bara blivit med att man blev med i det här bandet, så blev det liksom med åren att vi skriver musik på ett visst sätt, men det har egentligen inte med något sådär tidigt grundlagt intresse för att spela udda beats. Jag menar, jag växte upp med, jag gillar ju liksom, tror jag såg mig själv lite grann som mer av en slugger så där när jag var sådär 16-17 år liksom. Men jag vet inte. Jag är riktigt ärlig nu. Jag börjar tänka på Barophobia och hur det lät. Då var det mycket udda taktarter istället då. Det var liksom det vi hade växt upp med. Så det här liksom med Sugar-tänket där du spelar over the bar line, om man säger. Det höll inte vi på med, utan då var det ju mer sådär 5 och 7 och 9 och sådär. Så att någonstans så kanske man ändå hade någon förkärlek. Jag måste tänka efter nu liksom, sådär. Men det är inte kanske, om jag lyssnar på andra band, så är inte det nödvändigtvis någonting som jag har värdesatt i sig själv. Nej, jag menar, så länge musiken stödjer den idén så är det coolt. Men det kan ju vara i vägen. Det är inget självändamål precis i ett sånt tänk. Jag fattar. Jag läste att du är med och skriver mycket texter i Meshuggah. Ja, det har blivit det med. Vart hittade du den inspirationen? Har det alltid varit liksom ett sätt för dig att uttrycka det i text? Nej, men det började nog ganska tidigt ändå. Det här hängde faktiskt ihop med Rush, och när jag var kanske sådär 15 års åldern eller dylikt,
så läste jag liksom en intervju och hade inte förstått det här tidigare. Neil Peart skrev ju alla texter till Rush. Och det satte väl någon sån där en liten nagel i hjärnan så där, jaha, som trummis man kan, fast det är inte han som sjunger det, så ja, det kan man väl göra, I guess liksom. Och sen när jag väl började med Meshuggah, då var det så här att de ville ju typ inte skriva texter. Nej, okay. Utan, och det var ju så jättetidiga texter, det var liksom mer bara, vad är braj liksom. Så att där var jag ju mer eller mindre liksom välkommen att liksom bidra med texter redan på första plattan då. Och visst, jag menar, läser man de texterna nu så är det bara, det är ju, men visst, man var ju ung liksom. Ja, men exakt. Men det där liksom med Neil Peart, att jag förstod att han liksom skrev texterna till Rush. Sen läste jag ganska mycket texter så här, av vissa band. Sådär Marillion, Pink Floyd, Rush till viss del. Och började i den åldern också, sådär 14-15 års åldern, läsa mycket. Det var ju mest skräcklitteratur då. Som var liksom så här Clive Barker och Stephen King och allt sånt där. Men då märkte jag ganska snabbt att jag hade en fallenhet för engelska ganska tidigt. Så jag började läsa böcker på engelska. Och märkte att det här språket är så otroligt mycket mer. Du kan färga och du kan skriva saker på ett helt annat sätt. Det är mycket mer obegränsat än vad svenskan är. Ja. Så att det blev mer och mer att jag läste böcker på ursprungsspråk då. I och med att jag läste i stort sett bara engelska och amerikanska författare, som blev det ju på engelska då. Tack och lov. Det är det enda språk jag kan nu förutom svenska, annars hade det varit krångligt. Men det blev ju så. Och det bidrog ju också till att man fick en sakta men säkert en mer och mer ökad förståelse för hur man kan använda språket sådär. Sen är det, kan ju ses som ganska contrived sådär, sättet som både jag och Mårten skriver texter på. För det är också att man är färgad av sådär, någonstans så ska det finnas ett uns av poesi i det. Det ska finnas rim, det ska finnas någon typ av meter, någon typ av flöde som passar musiken och sådär. Så vi lägger ju mycket krut på hur texter ska ligga till musiken och sådär, för att stödja musiken och stödja 4/4 i så mycket i den mån det går liksom. Så är ju även vokalerna är liksom även då på sitt sätt ett perkussivt instrument. Det påvisar också, man försöker liksom alltid att lägga det så rakt som det absolut bara går mot 4/4. Sen måste man ju givetvis ändra överallt för att det ska passa filen, viben, alla synkoper och så vidare, utan att det blir känns för kalkylerat och så. Nej, just det. Men så musiken finns ofta först och sen skriver du text. Precis, så är det ju. Så det börjar aldrig eller det är inte alltid så. Texter kan finnas, men det är inte det som präglar vad som blir musikaliskt. Nej, utan det är snarare om man håller på med låtar som märker att men den här låten har ju den här vibben, och då har jag ju jättemycket liksom texter. Men det har blivit mer och mer senaste plattorna, ju längre tiden har gått, har det blivit mer och mer att jag skriver texterna först när man känner vad den här låten är för någonting och vad passar liksom. Ja, men det har ju hänt många gånger också att man har plockat upp en text som, den här gillar jag liksom, den här är lite cool. Och men den här passar ju faktiskt till det här. Och så har man kanske fått skriva om väldigt drastiskt många gånger, för att det här texten kan vara skriven i det är för långa löp och det är för långa liksom meningsbyggnaderna är fel och sådär, så att man måste antingen korta ner väldigt mycket eller förlänga eller sådär. Men då har du i alla fall liksom någon typ av blueprint att utgå ifrån sådär. Ja, coolt. Men nu har inte jag stenkoll på era texter, men finns det någon form av dramaturgi över en platta? Att texterna hör ihop? Eller är det ofta bara låt för låt? Nej, det skulle jag väl inte säga direkt. Alltså, vi har ju gjort sådana grejer också. Vi har ju gjort liksom mer som Catch 33 eller I-EPn som kom 2004, där det är mer sådär, det är egentligen en låt över en hel skiva som Catch då. Det är ju 47 minuter musik och det är egentligen
en enda låt då. Och då blir det ju liksom konceptuellt på ett visst sätt. På så sätt. Men annars har vi väl inte egentligen håller oss till något egentligen koncept sådär på många plattor, utan det är, man är ju lite styrd. Vi spelar ju metal. Vi spelar någon form av hård musik. Den är inte positiv. Det finns både en dysterhet, det finns ett mörker i den, det finns en hårdhet, ett mörker och någonting som är sådär negativt i vibben. Och det vill vi ju ha. Det ska vara det där mörkret. Så det speglas ju i texterna, så att det blir ju också att många texter det blir liksom lite grann riktade åt samma håll. Det har väl varit mångt och mycket liksom 9 texter av 10 är ju någon typ av social kommentar egentligen till antingen någonting som har skett eller framförallt väldigt mycket som kanske är mer i nutid och sådär. Att det är reflektioner över samtiden. Och det finns ganska gott om negativa grejer att hämta där. Tyvärr. Det finns ett djupt krondike av götta liksom. För du gräver inte i dig själv när du skriver? Det har hänt. Men, och det finns några texter genom åren sådär som är mycket mer personliga då. Utan att gå in på något mer om det. Men som handlar mer om egna upplevelser och sådär. Nu är vi framme vid min son Leons frågeroulette. Han vill gärna vara med här i podden. Så han har fått ställa en massa frågor, så har jag valt en av dem. Så här kommer Leons fråga till dig. All right. Vad är alla dina namn? What? Har du några mellannamn? Eller kanske nicknames till och med. Nils Thomas Hake heter jag. Har du haft något nickname genom åren? Det har blivit väldigt mycket bara Hake. Men visst, inom bandet är det så här Bompen och Bomplar och sådana. Vad säger man internationellt? Säger de Hake till dig? Nej, de försöker. Thomas. Thomas. Eller som våran turnéledare säger, Thomas. Han är svensk. Det finns inte, man kan inte uttala det så. Sluta Ronny, du vet vem du är. Roligt. Ja, men snyggt. Ni har ju verkligen varit pionjärer inom, för att liksom bana väg för andra metalband i eran del av metalgenren. Har du liksom, kan du själv uppleva den och vara stolt över vad du har bidragit med, så att säga, för liksom dina efterkommande trummisar? Absolut. Alltså hela det här liksom gent-historien här med liksom, det är ju ingenting som vi egentligen har varit på något sätt försökt göra eller sådär försökt skapa någon typ av egen genre, utan det är väl mer liksom att med åren så har musiken ändå fått, även den här typen av musik har fått liksom mer och mer plats i huvudena på yngre människor, och så sen har det kommit liksom musik som är någon typ av avart av tankar eller en sån style som vi själv kanske har gjort eller började göra, satt ett spår av, och så sen har folk fortsatt på den linjen liksom. Och det är ju bara egentligen, alltså det är bara positivt. Det är svårt att se liksom någonting, det innebär ju bara på något sätt att det man har gjort har ju haft någon form av effekt och tyngd och betytt någonting liksom. Så att, men vi ser ju inte oss själva som en del av gent-scenen. Om man nu ska säga att det finns en sån grej. Jo, men det gör det ju. Och jag tycker ju inte heller att, jag menar visst, jag kan höra bitar av en låt så här av Animals as Leaders eller av Periphery eller Tesseract eller någon av de här banden som håller på liksom med, någonstans med liknande grejer och känner, okej. Ja, där känner jag igen det där är jag med liksom, att jag kan höra att men det där finns det tydliga spår liksom. Men det är ju, de gör ju mycket sin egen väg också på sitt eget sätt liksom sådär. Men ja, än en gång, det är bara coolt egentligen att
folk tycker att man på något sätt har varit de som har skapat den där en genre på något sätt då. Ja, men exakt. Och även du, jag läste någonstans 2016 blev du invald i så här topp 100 bästa trummisar. Kommer inte ihåg exakt vad det var för sida nu. Men du har ju i dig själv också gjort ett otroligt avtryck inom, bara om man avgränsar till trumspelet. Och liksom är legendarisk utanför Sverige. Och liksom, när jag googlade dig och youtubade dig så är det ju hur mycket grejer som kommer upp som helst. Som så här sidor som försöker förklara ditt spel och ditt tänk och så här. Jo. Det är ändå otroligt vad du har gjort avtryck i världen bara på ditt spel så att säga. Ja, och någonstans är det är väl logiskt på så sätt att musiken som har skrivits av alla medlemmar i det här bandet har alltid varit liksom väldigt rytmiskt driven. Och i mångt och mycket det vi pratade om tidigare är att Japan, det är lite svårt för oss att säga Japan för de gillar mer melodisk musik och vår musik är på något sätt mer perkussiv om man säger. Så det blir ju, och det är egentligen inte bara trummorna, men visst trummor är ju trummor, gitarr är gitarr. Men i mångt och mycket är alla medlemmar i bandet ett perkussivt instrument lika mycket som, eller mer än ett melodiskt instrument. Så då får du ju mycket fokus liksom på rytmiken och då blir det per automatik att det fokusen hamnar ju liksom på trummorna då, kanske ännu mer. För där förstår man liksom mer vad man hör. Och ja, just det. Där blir liksom rytmiken kanske tydligare. Så är det ju. Jag minns när jag gick folkis back in the days 08. Så det finns väl fortfarande, men när jag gick in på Drummer World nu så var det inte upplagt på samma sätt som jag minns det. Så jag kommer inte ihåg, eller jag vet inte om det liksom finns kvar på samma sätt. Men jag minns då i alla fall att du och Morgan Ågren var de enda svenska som fanns med på Drummer World. Som någon slags svensk stolt export blir det ju. Jag vet inte, har du koll på Drummer World? Nej, det kan jag inte säga att jag har. Det var ju någon slags Wikipedia-ish för trummisar. Jo. Och så fanns det liksom en lång lista. Jo, men det var ett stort forum som hörde till det också där folk. Exakt. Jag kommer ihåg jag fick en massa. Jag kunde få meddelanden så här om någon thread där i någon så här forum angående. Och då var det oftast mer kanske trummor mer än trummisar relaterat då. Ja, jag fattar. Ja. Nej, men det här, som jag minns i alla fall, så var det som en lång lista med namn i bokstavsordning och så kunde man gå in på varje namn och så fanns det liksom massa filmer eller klipp och då var ju du där. Men det var inget som du blev kontaktad av så för att det skulle ställas upp. Det bara hände. Ja, det måste du ha gjort. Ja. Och jag tror aldrig jag såg den där aspekten av Drummer World, såg jag aldrig, utan det var bara så här. Shit vad coolt, gammalt Pearl Egyptian trumset med dubbla kaggar. Ja. Så var det med sådana där grejer. Så. Men för mig var det bara så här, sitta och kolla, vad finns det för trummisar, vad finns det för klipp. Liksom, det var väl kanske när YouTube började bli YouTube. Så att säga. Just det. Och det var mäktigt i alla fall att det fanns ändå 2 svenska trummisar som var där. Liksom. Ja, visst. Lilla Svedala, det är absolut coolt. Liksom. Ja. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart va? När ni är på G att spela in en ny platta, hur mycket övar du inför en platta? Har ni något sånt generiskt tidsspann? Nej, det har varit väldigt, väldigt olika från platta till platta. Ja. Det beror liksom lite grann på vad vi har gått in för, liksom vad vi vill ha ut rent av inspelningen, och sen väldigt många gånger alltså fram till och med kanske den första gången vi kanske styrde över tiden mer själva, det var väl Obscene i 2008. Fram till dess så var det ofta sådär verkligen kniven mot strupen med liksom Destroyers Improve Chaos Fear, Nothing-plattan. Där var det mer sådär, men nu, vi måste ju göra den här skivan nu, och så måste in liksom, och så snabbt liksom. Men Obscene och Koloss, de spelade vi ju in hos oss själva ute i Spånga här. Och då kunde vi ta mer tid och vara liksom mer noggrann sådär.
Jag kommer inte ihåg riktigt. Jag menar, bara låten Bleed. Det var ju liksom ett år nästan att öva den. Alltså, jag var tvungen att lära mig en helt ny style och spela på liksom bastrummorna lite grann. Jag hade alltid liksom bara spelat väldigt hårt, sådär 16 delar. Och det här krävde liksom en annan, liksom lite finess för att man inte bara skulle dö i benen liksom. Ja, just det. Så krävdes det en lättare touch på något sätt. Så det tog ju väldigt lång tid för mig liksom. Till att börja med liksom grundformatet. Det är ju en sak att bara få ett flyt i det. Det tog ju lång tid. Sen tar ju låten, går ju in på andra spår där det helt plötsligt börjar hackas upp och du har liksom det här, det typiska med Sugar Over the Bar Line grejen där och, det blir mycket mer avancerat. Så att det tog ju väl, jag tror alltså den låten bara i sig tog nog lika länge som resten av hela Obscen att lära sig spela liksom. Ja, okej. På något vad sa du, ett år typ? Sätt, ja. Men jag kunde inte spela det sådär superbra heller, för vi fick faktiskt på plattan fick vi flytta en hel del höger kaggeslag, att de blev för tajt ihop, alltså de kom liksom för snabbt, det får ju hela tiden dubbla liksom. Så den högra foten gör ju hela tiden det där va. Och det var liksom det var liksom att det var samma att den där låg och drev, ja, lite grann. Och det har ju också att göra att vi spelar inte klick. Och huruvida du trivs i precis det här tempot då. Det här, den är ju 115 BPM då. Och då är det så här, ja men min kropp vill spela i 117. Men du tvingas till 115. Så det är sådana där grejer också som, det är inte alltid, som du säkert vet, inte alltid bekvämt att spela till alla typer av tempo. Nej. Och det är givetvis en övningssak och en vanlig sak. Men nästan alla trummisar jag har pratat klicktempon med genom åren känner likadant. Och det, för många av oss är det också dessutom samma spann ungefär, där det är liksom mer sådär, det här är lite oskönt här liksom 160-170 där. Lite sådär, lite jobbigt för kroppen, och speciellt om man ska göra liksom dubbla kagger figurer och sådär, att kroppen vill antingen spela saktare eller snabbare, lite sådär. Men om man då ser, då var det ju ändå liksom, det var ju väldigt mycket öva givetvis inför Obscen, inför Koloss. Men jag tror aldrig vi har övat så mycket som inför Violent Sleep of Reason. För då skulle vi ner till Danmark och spela i med Tue Madsen i Fugstudion som numera är nerbrunnen och borta. Då var ju tanken, då gick vi in för att spela in live, att ha live-tagningar. Och givetvis så spelar jag kanske spelar in varje låt alltid mellan 7-8 till 15 gånger beroende på låt, och så sen valde man ju liksom stycken sådär. Så det var ju inte liksom en hel live-tagning av varje låt. Nej, så. Men att det skulle i alla fall inte liksom editeras sönder liksom, utan det skulle bara vara så som vi spelade den liksom. Och sen la vi på extra gitarrer och extra sånggrejer och sådär. Men även Jens, han var ju med på Jens stort sett alla tagningar. Jag fattar inte. Man kan höra på skivan att han är rätt slut i rösten, men han sjöng ju med liksom i alla tagningar. Så han kan ju sjunga samma som jag. Jag kan ju sitta en dag och ta liksom en låt 13 gånger. Liksom, bara om igen. Och då gjorde han det också. Eller han kanske var med 10 av de där gångerna. Vilket är så här, det är mäktigt. Ja, men det är ju det för en sångare att göra det. Det är ju unheard of. Att lägga liksom, att nej men har vi sagt att vi ska köra live, då ska jag vara med på alla tagningar också. Bara, okej. För att få typ exakt samma vibe som ni har där och då. Typ. På något sätt att nu hade vi ju sagt att vi skulle göra det så här, så fick det bli så. Men den senaste plattan då, till exempel, där var det mycket mer på Immutable-plattan, där var jag ju mycket, mycket sämre inrepad, och vi hade haft pandemin. Just det. Det var en konstig period. Jag var i dåligt skick, alltså fysiskt dåligt skick, så att jag hade inte alls samma sprutt och ork så där som jag hade på Violent Sleep, för då var det ju någonting helt annat. Så att det hade ju repat betydligt mindre. Så att där var det ju mer så här att man fick sitta i studion och bara, men just det, hur ska jag göra det här då? Här har jag ju inte tänkt till. Här kommer ju det här, måste jag ju tänka sticking här, för här måste jag ju den här måste jag ju spela runt på högen, för att annars tappar du flytet och så vidare. Så att då kom det liksom ganska mycket så här last minute tankar i när man väl satt
lätt. Okay. Och så här, just det, men vänta, innan du startar klicket och vi ska börja spela in den här låten. Låt mig bara försöka förstå vad det är jag ska göra. Det var liksom väldigt så istället då. Och då tog det ju mycket längre tid. Ja. Men vi lät det också få ta tid. För det här var ju som sagt under pandemin. Vi spelade in den under 21 då. Mm. Så vi fick ju tag i en turnébuss för inga pengar alls. Vi parkerade den utanför liksom, studion. Så var den bara inkopplad. Så bodde vi på den liksom. Ja, okej. Och vi la ju totalt kanske 3 månader på inspelningen. Vi var ju där i omgångar, men ändå ganska liksom intensivt över 3 månaders tid. Så att, och det är ju mer än vad vi någonsin har lagt på någon platta så förut. Men det var ju just att mitt i pandemin, allting är liksom lite osäkert. Så det enda vi vet att men nu har vi en platta, vi måste skriva, vi måste få det här på pränt nu. Liksom. Vi måste spela in det här. Men vi har inte direkt, det finns ingen kniven mot strupen, det finns inget så här, nu måste det här vara klart här. Eller. Nej, det finns ingen turné, man kan åka nej, precis. Vi hade inte börjat liksom planera för någonting egentligen. Så att, och då blir det ju så. Har du mycket tid så kommer det att ta mycket tid. Och har du så här, du har 3 veckor på det, men då tar det ju bara 3 veckor. Ja, jag fattar. Men när ni gör liksom en ny platta, har ni då ett gäng låtar och sen ska ni samsas om vilka som blir på plattan? Eller blir det givet att de här 10... Det blir aldrig någonting över. Nej, okej. Nej. Sen kan man ju diskutera på senaste plattan i Mutable. Den är väldigt lång. Jag tror den är 74 minuter eller något sånt där. En platta. Och då kan man ju så här i efterhand säga, men visst, den här låten kunde man kanske ha struntat i eller sådär. För om man verkligen ska så här, försöka streamlina och bara göra det så perfekt platta som möjligt. Men så finns det är alltid någon nästan som har så men jag älskar ju den här grejen med den här låten. Den måste ju vara med också. Så att det blev det liksom än en gång precis alla låtar. Och vi, genom åren så där från skivbolaget så skicka oss extra material, så här överblivna grejer. Vadå överblivet? Vi har inget. När vi har skrivit så vi vet att vi har liksom platta, då är det vi spelar in liksom. Ja. Så det är väldigt sällan det har funnits liksom någon typ av överblivet material eller sådär. Nej. Och hur funkar det i metal-genren? Den säljer väl fortfarande plattor som det gjorde förr? Alltså att det finns en poäng i att göra en platta och inte släppa massa singlar bara. Som det kanske är det finns det ju. Absolut. Absolut. Jag menar, och då kanske inte gör något att den är lång. För att man vill ändå höra hela plattan. Alltså, nej. Men ändå så ska man vara riktigt hård, så tror jag ändå fortfarande än idag, så tror jag om man spelar ett metalband så kan man alltid använda Master of Puppets som en bra sådär blueprint. 8 låtar 47 minuter lång av 50 minuter, jag vet inte hur lång den är, men något sånt där är ju egentligen rätt lämplig längd för en fullängdare. Det blir ju lite mer svårsmält när det blir väldigt sådär över 70, när det börjar bli 70-80 minuter. Men vi har ju också, alltså just det där med skiva, man vill ju verkligen att folk ska lyssna en hel skiva igenom, för vi lägger ju också, vi är ju old school på det sättet, och att man har växt upp när plattor var liksom väldigt, plattan börjar så här, den går via det här till det här och den slutar så här. Att det fanns en mening med hela varför låtarna kommer i den ordningen det gör, varför det börjar med den här, varför det slutar med den där. Och det tappar man ju om man är mer sådär modern genom pop och sånt där du har singeltänk. Då är det ju kanske mycket mindre något sånt där old school, det här plattan går härifrån till hit ner i det här djupet och sen kommer den upp hit och så är det lätt och fint och så blir det här buset i slutet liksom. Att det inte finns med där, och det är ju på något sätt någonting som jag tror vi gillar lite grann, att vara kvar där och göra det på det sättet att en platta ska lyssnas på från start till slut. Och då är det ju kanske lite övermaga med sådär 75 minuter musik. Ja, jag gillar ju personligen den grejen. Jag är uppvuxen med, jag lyssnade mycket på Dream Theater back in the days när jag gick högstadie gymnasiet. Just det. Då var det ju väldigt mycket så, även att storyn återigen då gick mellan låtarna och så här, att det fanns en helhetstänk på riktigt. Ja, precis. Och det var ju otroligt, tyckte jag. Just det. Så att jag diggar det formatet i alla fall. Men du, hur tänker du med liksom trumsound inför en platta? Känner du att du har ditt liksom sound och det kör jag på? Eller är du så här, hur ska den här plattan låta, så att säga? På den senaste plattan då kände jag verkligen tydligt så att säga, att jag ville att
hela plattan skulle ha en betydligt tjockare ljudbild. Jag vill att trummorna ska vara visst smälliga men fylligare, basigare, virveln. Jag vill inte ha den sådär pang, utan det ska vara mera sådär. Att det ska låta tjoff och inte pläng liksom. Och nu kanske det varit liksom lite överdrivet mycket åt det hållet på den första releasen. Och det där, folk har ju ifrågasatt, för vi har redan släppt en remaster på senaste plattan. Redan under 25. Vilket är såhär, men 3 år efter skivan släpptes kommer en remaster. Och det var för att vi kanske tog steg, det var lite för långt åt det hållet. Så remastern är ändå lite mer sådär, har det som den ska ha, men är lite mer balanserad. Men annars i mångt och mycket på de flesta skivorna så har ju Fredrik Tornedal varit väldigt sådär, han är den som har chefat lite grann sådär över ljudbilden rent generellt. Sen har ju Dick ställt sitt basljud och så här vill jag att basen ska låta, och Mårten är liksom, men jag gillar det här i gitarrljud sådär, men som någon typ av övergripande så har Fredrik ändå varit ganska hands-on sådär, att han vill att men det ska låta så här. Och det är ju cool, man kan ju gå tillbaka med facit i hand och känna, alltså, hur låter det här egentligen på äldre skivor då liksom. Det här är ju så tunt, och vad är det här liksom? Fjäderlätt på något sätt. Vars är omfett sådär. Men samtidigt så man var i den fasen då man gjorde det, då tyckte man det var rätt val att göra. Det här är som det ska låta, det här vi vill ha det här soundet nu liksom. Sen förändras man ju som person och som musiklyssnare, och idealen förflyttas ju lite lateralt sådär, att men jag tycker att det här borde haft mer det här, eller mindre det. Så. Men bygger du upp liksom som en ny, och Dream Theater och Mike Portnoy, han byggde ju ofta upp ett kit för varje ny platta och liksom döpte kittet till någonting. Ja just det, nej fullt sådär ambitiös har jag inte varit, men jag har faktiskt fortsatt nu lite, alltså det är ju delvis av löjliga anledningar. De kitten jag spelar på både live nu och det som jag har i repan uppställt, det är med 2 20-tummare och så är det vidöppna 24 med bara lös ambassador helt odämpad framför. Det är av 2 anledningar. Visst, akustiskt så blir det en helt annan grej. Jag har ju mongo bastrumteknik, så att jag har inte tendens att liksom så här ligga med klubban i skinnet liksom. Och då krävs det, då måste bastrumman jag spelar på måste vara död liksom. Det måste vara dämpad, och jag gillar den feelingen. Jag har jättesvårt för liksom vidöppna bastrummor, för då måste man verkligen kunna den bounce-off-tekniken, vilket jag liksom aldrig har spelat med då. Så att det är 20-tummare som är dämpade, liksom ganska döda sådär, med några små kuddar, sådana här dämpkuddar i liksom, och så framför då vidöppna 24. För att akustiskt så är det liksom någonting, du får ett skjut från. Sen var det av andra anledningar. Vi hade skrivit till senaste plattan en gäng grejer där det liksom är fills på fler puker än bara liksom 1 häng och 2 golv. Vilket jag annars har spelat på väldigt, väldigt många år liksom, bara typ 14, 16, 18. Och då var det ju det där att, men hur ska jag få plats med? Jag vill inte höja allting, för jag har ju kört nu liksom med 22 eller 24 och så bara en 14 i mitten. Och då kan man ändå få ner den så att den hamnar på någon typ av vettig nivå. Men när det ska vara ovanför bastrumman så då blir det så här, 20-tummare då. Och så tar man grunda puker liksom. Så att jag har fortfarande, på skivinspelningen kör jag en 13 emellan då, för att få lite, för att inte de här små pukerna på sidan de skulle puttas ut för långt åt sidan, så var det 13 istället för 14 då, och den kunde vara djup. Men sen det som hamnar ovanför basrummet, så en 10 här, 13, 12, och de här 10 och 12 då grundas så att jag kunde sänka dem och få dem väldigt sådär nära virveln liksom, så att det var liksom smutt. Och framförallt för att jag är van att ha hi-haten här precis bredvid liksom den där mittenpukan, så att jag vill inte behöva flytta om allting, och att det ska måste höja armen mer för att spela på hi-haten, eller att den ska hamna här på sidan om eller sådär. Så att då vart det ju ett sånt tänk då, och därav 20-tummare. Men på skivinspelningen så använde jag faktiskt 22 år, och det var en väldigt stor skillnad. Då hade jag 22 år, fast då var det 22
18 och så vidöppna 24-18 framför. Jaha. Och i det här rummet vi hade, alltså det lät som kanonskott. Alltså det var helt sjukt. Så man vet ju sådär, det här blev jag addicted to. Ja. Sen är det givetvis inte alls samma sak nu med 20-tummare som är 2014 och framför är det 24-14. Men du får lite grann av den effekten i alla fall. Att det är sådär, att det låter en boom. Nu spelar det egentligen ingen roll för att jag sitter ju med och använder ju trigger och har liksom mitt triggljud i öronen, så jag hör egentligen inte vad som hörs i rummet. Men på något sätt så känner man energin i alla fall. Sådär. Men sen är det ju också det här, hur skulle det se ut live med bara de där 2 små söta 20-tummarna och så skitstora, en 14-tum emellan liksom, och så bara jättestora pukar i övrigt. Och det alltså jag skrattar varenda gång när man råkar gå förbi, var en trumtekniker står och riggar grejerna och så har han inte ställt dit 24-orna framför. Och bara, det kommer ju en liten tår. Ja. Sådär bara. Alltså, det ser så otroligt dumt ut liksom. Ja. Det hade i sig kanske varit coolt. Ja. Ny grej. Så att det är liksom delvis av för att det ska se rätt ut liksom. Så att man spelar på stora scener så får gärna bastrummorna ta lite mer plats än en 20-tummare liksom. Ja, men precis. Men det är alltid triggade sounds också på kicken främst. Ja. Det krävs för att få den. Ja, men också ska man spela låtar som Bleed till exempel, så då måste den där slagen höras liksom. Ja. Det är ju ganska jobbigt också. Jag kommer nog aldrig helt vänja med att spela liksom med ett klick eller med ett trigger. För den är också, för att alla slag ska bli lika hårda så är det ju även ett löst slag. Så fort den triggar så triggar den liksom i 127-spannet. Sen är det ju liksom randomiserade slag så det låter ju liksom inte kulspruta, men om du spelar dubbla kaggar, men alla slag är ju fullhårda slag, fullhårda samplingar då. Som den väljer mellan olika samplingar sådär, fast det är ju 127 slag. Det är liksom full patte. Precis. Och det där är ju också lite sådär att det finns ju lite grann en sån här effekt av det när du tappar ju helt den här dynamiken existerar inte. Nej. Så ibland är det nästan lite sådär scary att det blir så det blir ju ändå väldigt digitalt på något sätt. Ja, och det kommer jag nog aldrig riktigt vänja mig med. Nej. Men jag har en svaghet liksom på grund av en gammal ryggskada i en nerv som jag behöver triggern, absolut. För att jag har fått väldigt svaga, om jag ska spela så blir det snarare att ibland träffar inte ens det första slaget nästan skinnet, utan det bara är att vifta i luften. För att det är en begränsning i rörligheten. Så att jag behöver det där. Ja. Men är det även där då att ni har byggt upp ett samplingsbibliotek helt enkelt med sound som ni gillar? Eller testar ni nytt? Alltså Fredrik var ju med och startade Toontrack, så det finns ju liksom, det finns ingen begränsning på vad det finns att tillgå. Men vi gjorde ett ljud tidigt som egentligen är det ljudet som blev på Obscene. Och i och med att vi spelar Bleed som regel varje spelning, så har vi fortsatt använda samma triggljud då för den basströmmen, för att man känner igen det från liksom. Sen fylls det på lite grann. Vi mickar ju faktiskt de här stora basströmmarna, och Judas, våran ljudtekniker, han blandar ju in det lite grann så du får lite liv i liksom, och litet mått av dynamik. Men det är ändå, triggern är ju liksom kanske 80% av det du hör, och så sen har du lite fladder och flås från kaggarna då. Men inga andra trummor som virvlar? Nej, det är bara basstrummorna. Ja. Och nu fill-tombolan. Du kommer få höra 5 stycken trumfill, och så ska du försöka lista ut var de kommer ifrån för låt. Helt enkelt. Okay. Efter bästa förmåga. Vi börjar här. Fill nummer 1. Inte en sus. Känns det bekant? Ja. Det känns bekant? Ja. Om jag säger, ledtråd säger Dream Theater. Ja, okej. Men då ska man ju kunna nu pratar du om sådär låt specifikt dessutom. Ja. Det är ett intro. Jag har aldrig någonsin lyssnat på Dream Theater. Nej, jag fattar. Det är ett introfill till en låt på
Train of Thought-plattan. Okej, det är Mike Portnoy alltså. Ja. Honor Thy Father. Har du hört den någon gång? Nej. Ja, men då är det klurigt. Vi tar nästa låt. Kan vi se. Vi tar... Ja, känns det bekant? Ja. Men än en gång. Jag är helt värdelös på sånt här alltså. Om jag säger Deep Purple. Ja, just det. Men låten då? Black Knight. Ja, Black Knight. Ja. Ja, du ser det är ju skitklurigt. Så att sen är jag sådär av många band så har jag lyssnat liksom specifikt på typ en skiva av varje band eller kanske ett par eller sådär av vissa. Ja. Så att jag är inte sådär allätare med alla band liksom. Så. Ja, jag fattar. Ja. Hur som helst. Ja, men 2 har vi gjort då. Det kommer nummer 3 här. Det här kommer att gå precis likadant hela vägen. Ja. Men den ska vi se. Vi tar här då. Se om det... Vart har vi den? Där. Ja, det där är ju Van Halen då. Jump. Snyggt. Ja, den har vi. Väldigt signatur. Ja, men verkligen. Nummer 4 kommer här. War med Sugar. Ja. Snyggt. Inte jag som har spelat dock. Det är ett program som har spelat det där. Är det så? Ja, visst. Det är väldigt baltfil. Jag kan inte spela det där filet. Nej, glöm det. Gör du inte det live? nej. Vi gjorde faktiskt den där spelade vi in som ett typ ett skämt till när Fredrik, eller vem det nu var som fyllde, ja det var det, till Fredrik Tornedal fyllde 30 år. Mm. Så ursprungligen var det inte den där texten som är på, utan det var en sån här hata och Fredrik Tornedal text, så här förlöjligande text om honom. Ja. Om jag kommer ihåg rätt, var det han eller Mård? Nej, det var Fredrik. Och sen tyckte vi att det var så roligt, så att då la vi typ en egen med sugartext och släppte det liksom på den här Rare Tracks eller vad det var då, som en spoof-grej. Men det är helt programmerat alltihop, givetvis. Ja, nej, jag kan inte spela sådana där grejer. Herregud. Det är väldigt fart där. Ja, det där låter ju mer som Nils Fjällström eller något sånt där. Eller, skulle kunna lira sådär, men inte jag inte. Okay. Då kommer det sista filet, fil nummer 5. Ja, Nirvana. Smells Like Teen Spirit. Snyggt. Ja, men då gick vi mål på 3 av 5 ändå. helt otroligt. Ja. Du är bra jobbat. Man kan ju säga, tycker jag då, att den här genren är ju liksom en väldigt ambis-genre. Du nämnde inför att du inte spelar så mycket mellan turnéavslut och ny platta. Att det liksom, trummorna får vila ganska mycket. Mm. Kan du känna någon stress i att hålla uppe formen på ditt spel? Oh ja. Ja. Jo, nej men det där blir nu har jag precis kunnat komma igång och spela igen, och det är inte bara på grund av att jag inte har haft driven att göra. Vi ska gå in på det snart. Men vi spelade ju i slutet på juni då i 2025. Sen dröjde det ända till liksom oktober, november innan jag ens fick någon sån här feeling att men nu vill jag lira igen. Så att någonstans så har jag alltid haft, om jag har haft långa perioder där vi inte spelar, så har det som regel hjälpt mig som trummis också, att jag inte har, jag låter liksom suget styra. Jag har liksom aldrig varit sådär att nu ska jag måste, det här ska övas. Så jag har alltid varit väldigt dålig på att egentligen öva saker. Även om jag vet 1 miljard grejer som jag skulle behöva öva på. Så det är som att det går liksom inte. Jag kan sätta mig bakom kittet och så blir det bara larv. Och så blir jag skitglad liksom. Så håller jag på att larva liksom i 30 minuter och sen går jag därifrån. Ja. Nej, så att jag har väl aldrig... tidiga år visst, då var jag mer sådär att om vi pratar såhär 93, 94, 95 där kanske, då var jag mer sådär att
jag måste dit liksom, åtminstone ett antal dagar i veckan måste jag vara i repan, även om det är bara jag där då liksom, och försöka öva liksom. Men det var egentligen kontraproduktivt, för ville jag inte öva så märkte jag att men det händer ändå ingenting, för att om jag inte verkligen vill och ha drivet, ha suget liksom, då gagnar det inte någonting. Nej. Sen har man märkt också, jag har ju haft ibland och sådär ett år off liksom. Visst, stora nackdelar, muskulärt, allt. Det blir liksom en lång uppförsbacke om man ska liksom vara tillbaka i live shape sådär. Så blir det ju en lång uppförsbacke, absolut. Men det har funnits fördelar också, för att när man har varit borta från trummorna länge så märker man att man kommer tillbaka så är det, du har förändrats lite grann. Du har lite grann kanske annorlunda approach. Du är inte exakt samma individ som du var när du sist spelade trummor. Nej. Och det tror jag, det är ju högst personligt, men för vissa tror jag att man måste spela hela tiden. Så visst, du kanske tekniskt sett blir bättre och bättre. Men man kan också kanske fastna i någonting sådär. Att man... Och då kanske det i ditt fall då blir att den nya musiken blir där du får konkret öva på. Alltså att då blir det någon driv i att sätta det. Det är det som är och alltid har varit liksom övningen för mig. Och de gånger jag lär mig någonting nytt. Jag höll på att säga bli bättre trummis. Det är inte nödvändigtvis det handlar om, men att man lär sig någonting nytt. Så är det varje gång det ska spelas in en skiva liksom. Och bara så här, nu måste jag lära mig att spela det här på det här sättet. Och det känns i det här tempot. Och det är inte alltid nödvändigtvis liksom, många gånger kan det ju vara lika mycket tempot eller mer tempot du kämpar med snarare än formen på musiken. Och så är det då, är man i ett band där det är så här att nej, men jag har ju skrivit det ska vara 132, du hör vad jag säger åt dig. Bara, men kan den inte få vara 128 då? Bara, är du helt sinnessjuk? Du vet sådär. Så att, men det är bra på sitt sätt. För då är man tvungen liksom, men nu får jag finna mig att jag ska spela den här låten i just det här specifika tempot liksom. Och så får jag helt enkelt bara lära mig det så gott det går. Men då blir det ju också så att det är ju inte alla låtar på en skiva som kommer att bli live-låtar. Det kanske är en tredjedel till halva skivan någonstans där, så där som man ser som, men det här är liksom de mer självklara live-spåren. Och det är inte nödvändigtvis alltid bara att de låter mest som men det här är den enklast presentabla metalen från den här skivan, att det är någonting som hela tiden skulle styras för vad som är de bästa låtarna i folks ögon eller så. Det styrs ju till viss del också av hur bekvämt är det att spela dem och hur obekvämt är det att spela den här låten. Jag skulle älska att spela den här låten, men det går inte. Nej. Så här, när man vet, man kämpar även i studion när man spelar, så bara kämpa. För att det är ett sånt tempo som den här formen har jag ingenting emot, men den här formen i det här tempot. Så. Ja, jag fattar. Men det låter återigen då, i mina öron som att redan från början då, att du inte har gillat kanske öva på något slags bara för övningens skull, utan du har haft ett driv, så här, tidigt spela band och det liksom blev det som var drivet. Nu över inför en platta, att musiken snarare än att bara så här öva för att öva. Ja, liksom. Precis. Det har alltid handlat väldigt mycket mer om liksom att öva för musiken, för låtarna. Mer än att... Men visst, jag menar, om jag sätter mig nu som precis kom igång liksom och spelat efter en lång paus. Jag har haft brand- och vattenskada i studion också. Så det var just det. När jag skulle börja lira där i november och hade peppen. Det var det jag tänkte komma till. Då fick vi först en vattenskada. Precis när jag kom in med skulle rigga datorn som jag använde för lyssningen och allting sånt där. Och så ställde jag mig vid trumsetten och så plaskade det bara. Nej. Ja, ut med allting fort. Liksom. Och då var det helt förstört. Vi riva upp hela studiogolvet och så vidare. Och så vidare. Det tog 2 månader drygt att torka ur innan vi kunde. Och så fick vi så här grönt ljus. Ja, nu kan ni bygga upp golvet igen. Det var på en torsdag, kommer jag ihåg. På fredag kväll. Dagen efter. Vid så här 8 på kvällen. Då går larmet i telefon. Bara brand. Så här. Vi har ju branddäckare och så larm ute där då.
Ja, mycket riktigt. Så det brann inte i våra lokaler, men det brann i industrikåken och det via och ventilationssystem och allt sånt där, så rökfylldes i hela vårt ställe. Nej, fy. Så då var det ju liksom bara, okej. In med aggregat, brandsanering. Tack och lov så var det ju tygbrand, så det var inte... Okej. Inga kemikalier. Nej, precis. Det var inget sånt där som liksom äter lödningar och elektronik och sånt där. För då hade det ju varit total katastrof. Liksom. Men det var ju ändå... Det dröjde ju ytterligare då liksom 1,5 månad eller sånt där innan det här var liksom, golvet var återuppbyggt och luften kändes någorlunda liksom okej att vara i sådär. Så att det var liksom 4 månader med extra väntan utöver det här liksom, som jag inte hade valt när väl suget kom tillbaka, och då blir man skitsur när man inte får då helt plötsligt. Nej. Så att jag hoppas att det här skadeperioden är över nu. Så jag får Men nu är den uppbyggd, eller? Ja, nu är det uppbyggt och jag har riggat kittet igen och jag har liksom kommit igång lite grann och sådär och lira. Klarade sig grejerna? Alltså, ja, trumsetarna. Tack och lov. Trummattan som den hade ju sugit av sig helt, så under trumsetet var det helt platt, men det hade inte pågått så länge att det var så illa. Nej, jag tror det hade nog bara stått någon dag eller ett par dagar kanske, det var så blött. Så jag menar, ingenting står ju direkt på backen. Egentligen då en bastrumpedal. Man såg under bastrumpedaler och sådär, så såg man liksom, men allting klarar sig. Och det hann inte liksom bli, det är ett välventilerat rum tack och lov, så det hann aldrig liksom bli så jättehög luftfuktighet inne i rummet. Nej. För det är liksom dagtid så är det fläktar som effektivt liksom hela tiden spolar bort det. Så att man märkte liksom ingenting när jag kom in dit att det var så här fuktigt eller att det luktade mögligt eller sådär, utan det var bara elementvatten, så trevligt brunt elementvatten på golvet liksom. Då är vi framme vid lyssnarfrågorna här. Vad lyssnar du på just nu? Oj, samma gamla skit alltså. Det händer ingenting. Jag lyssnar på samma musik egentligen. Pink Floyd, Tool, Mastodon, alltså skivor som är alltid mellan 20 och 40 år gamla idag. Så här, jag lyssnar nästan aldrig på någonting nytt. Jag har liksom fastnat, har fastnat i de här liksom spåren. Och det kan vara Mob Rules eller Heaven and Hell med Sabbath eller med Mob Rules med Dio eller något sånt där. Men det är fortfarande samma grejer. Och de skivorna jag har liksom i bilen, och det är framförallt i bilen jag lyssnar på musik. Och då blir det, det kan vara så här Farewell to Kings med Rush, men det händer liksom ingenting nytt. Nej. Stämmer det fortfarande att det bara är Sabian-cymbaler som du inte slår sönder? Nej, jag slår sönder Sabian också. Det går alldeles utmärkt. Ja. Finns det någon sån skröna? Om att nej, det vet jag inte. Det känner jag inte igen. Nej, men cymbaler går ju sönder. Så det är en förbrukningsartikel. Men alltså, det är tufft idag med om man kollar liksom cymbalpris, vad de kostar liksom i listpris. Och jag kör ju liksom mycket stora cymbaler sådär, och har någon så här Sabian HHX 23 tums som jag kör liksom, som jag kraschar, de ryker ju liksom några stycken per turné liksom. Och stora skiner som ryker, så kollar man liksom även på ett rabatterat pris som Thomann till exempel då, vad det för pröjs liksom 8-9 tusen för en 23 tums ride. Det är så här, det här går inte. Nej, det här funkar ju inte. Nej. Och jag vet att liksom koppar, zink, tenn, silver, priser har gått upp 20-30% bara senaste typ året eller 2. Och det translatear ju direkt till symbolpriser också. Så att tuffa tider. Man får vara väldigt glad att man har liksom en sponstil på det där. Precis. Annars hade det blivit dyrt för bandet. Liksom. Ja, exakt. En av de svängigaste metal-trummisarna. Hur tänker du kring svänget i Meshuggah? Ja, jag tänker inte så mycket kring svänget på Meshuggah. Man bara känner ifall man lyckas nå till någonting som där det känns svängigt. Men det är också så här att man glömmer att svänget är inte enbart trummorna i sig.
det kan vara det, och i viss musik är det kanske det, men svänget är ju, i våra fall handlar ju mer om liksom en typ av samspelthet och hur man liksom på något sätt känner det där groovet tillsammans, eller när man spelar in till trummor, eller när man gör en skiva. I viss musik till exempel kanske du hör exakt varenda ghost note som spelas och sådär, för att det är sån typ av musik där du inte har en tjock vägg av ljud som på något sätt ska mixas med det här trumljudet. Så det blir nästan alltid så att jag när jag hör bara trummorna på en ny skiva så bara det låter gött. Och så sen när skivan är klar så bara, var är mina ghost notes? Var är mina ghost notes? Och det händer på varje platta, jag blir galen. Och nu tänkte jag på senaste skivan att men nu ska vi ändå liksom, nej. De mixas bort. Försvinner liksom ändå på något sätt i mixen. Och vissa låtar liksom senare tid så det är ju liksom crucial. Alltså det är nästan baserat på att det hela idén med låten är att ghost notes ska höras. Och så försvinner det, så blir det så här någon udda tomhet i det sådär som man har lyckats trolla bort liksom. Så att det svängs lite i mycket annat. Men sen än en gång är det ju ett tempo där du trivs att spela, där du känner liksom att men det här känns som ett coolt tempo, det här kan jag få svänga. Sen kan det ju vara liksom lite mer bajsnödigt i andra tempon där det bara nej. Ja, jag fattar. Om du skulle spela i ett annat band i en helt annan genre, vilket band vill du spela med? Primus. Rakt och tydligt. Ja. Ett coolt band. Men jag har ju inte lyssnat på dem sen liksom. Jag lyssnade på Sailing the Seas of Cheese, Pork Soda, That's It. Väldigt länge sedan. Men den typen av trumspel som de hade då. Ge mig ett år så skulle jag kunna nog emulera Tim Herb Alexander någorlunda sådär. Väldigt flummig trummis och ytterligare en som jag har förstått senare liksom i livet sådär, hur mycket han betydde också, hans trumspel liksom. På Sailing the Seas framförallt då. Och det var ju liksom tidigt, det var ungefär samtidigt som jag blev med Sugar, ungefär första året där jag var med, och då lyssnade jag väldigt, väldigt mycket på det. Och Sean Reinert från Cynic var en sån där trummis som också har haft jätte liksom impact, och han var ju också sådär, vi snackade lite om Kalle Bäckström nu, fråga. Ja, just det. C.V. Murdoch där, just det här med att ha liksom en jazz fusion, jazzig sida, och samtidigt var liksom en snabb, aggressiv metal-trummis. Sean Reinert hade ju hela den grejen liksom. Spelade otroligt smakfullt och tasty för att vara en metal-trummis liksom. Ja, coolt. Är det sant att du spelar så starkt att stämskruvar på underskinnet lossnar? Ja, men det har inte så mycket med hur starkt jag spelar att göra. Vi hade ju till exempel en period när precis de här Pearl Masterworks kom, så hade jag en period där jag spelade på Pearl, för jag fick hjälp via de som var importörer av Pearl då det här begav sig liksom. Det här var väl då 98, 99 någonstans där. Jag hade spelat Sonor liksom innan, men så fick jag chansen att spela Pearl, för jag hade inte någon liksom full sponsor där på Sonor. Och så då testa Pearl då, och då var det så här Pearl Masterworks, och de gjorde skruvarna var ju inte ens kromade, utan de var ju svarvade i rostfritt stål. Så att det fanns ingenting, det gick för lätt i stämhusen helt enkelt. För när du tar en skruv och så blir den kromad, så är den lite så här det finns liksom ändå lite grann så där att den inte lite friktion. Passar helt perfekt liksom. Det finns friktion, och det hade du inte i de här. Och det blev ju på en gång en stor problematik, för det bara rasar skruvar ur. Nu pratar vi liksom så här ding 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 skrap bara rasar skruvar så
Så trumtekniker, jag kommer ihåg, jag hade något sånt där jättesnyggt liksom kit var det. Men det var ju som så här 10 till 20 till 30 skruvar liksom. Ja. Efter ett gig, kanske inte 30, men 10 skruvar alltså lätt från underskinnen. Det var ju ett gissel alltså. Hur löser du med sådana lags som Ja, då var det ju sådana vita sådana där laglocks. Man fick sätta dem på allting, så inklusive underskinnen. Och så pissfult, det var så svarta sargar och väldigt mörka, mulliga trummor. Så var det liksom sådana här vita prickar överallt. Så där. Nej, så det var ingen höjdare. Nej. Hur har du kommit på komp som Clockworks och hur övar du fotarbete med mera? Ja, Clockworks, det är ju lite lustigt att han råkar träffa rätt just på den här frågan, för att många gånger så är det ju, kommer ju trumkompen av den som har skrivit riffet, och den personen har då idén om hur trummorna ska lira. Men just det är faktiskt någon grej som jag bara satt så här, någon form, eller man säger en style som jag liksom satt vid trum. När man bara sitter och harvar så jag inte riktigt vet vad man ska göra, så satt jag liksom och hade något så att man prova att kasta om händerna liksom. Hur är det nu? Där det liksom man byter vad som är accenten mellan höger och vänster och sådär. Och det är så här, men det här låter ju lite ballt liksom. Så jag kommer ihåg att jag programmerade, och så sen gick Dick igång på det där och bara och så blev det liksom en låt så. Men det är relativt sällan som det är på det sättet liksom. Nej. Det är ändå ofta är trumkompen mer normala, om man ska säga, och kommer liksom mer från riffhållet, att det är ett riff som styr att ska vi göra så här liksom. Vad är ditt bästa tips till någon som vill börja lära sig spela dubbelkagge? Du, det är bara att harpa. Men det är en sak också, man kan ju börja liksom, många är ju, jag kommer ihåg jag var i alla fall, och fortfarande är ju väldigt, väldigt mycket svagare i min vänster och får väldigt mycket lättare kramp liksom i vänster. Så att det kan ju vara svårt. Tidigt är det ju ofta väldigt jobbigt att sitta liksom bara tokhamra liksom 16-delar sådär på, och är man van att spela liksom trummor redan, så har man ju ganska kanske bra muskulatur i högern, och så ska vänstern på något sätt hinna ikapp det där. Men där finns det ju egentligen inga liksom genvägar så, utan det är liksom bara att sätta sig och harva. Och då är det ju bra, jag gjorde aldrig det själv, men det är bra att sitta, om man har tillgång till en liksom metronom eller ett click-track sådär, och sitta och bara vänja sig och spela raka 16-delar liksom, ett rakt backbeat i olika tempon, så är det nog en väldigt bra liksom övning att komma igång. Och jag tror att är man en sån som vill pressa sig och vill bli snabbare, så kommer man bara igång med det där, så kommer man att märka att den här BPMen kan gå uppåt ganska snabbt liksom. Det är också en sån där grej som jag har haft perioder då jag har varit väldigt snabb, men när du slutar, alltså du tappar ju, eller det är ungefär som att gå på gym och allt sådär. Alltså de som har gått på gym i 20 år och så där blir sjuk eller slutar gymma, och ett par år senare så bara, där är du igen, nu känner jag igen dig igen liksom. Så att det finns ju en sån aspekt av det också, att just, och där har du ju en nackdel också med det här med att kanske vara borta från trummorna länge. Det är just det muskulära då. Så där, att det blir en lång uppförsbacke innan man är i fighting shape igen då, sådär. Men jag menar, även förutom om man tycker det är tråkigt bara, så kan man ju även blanda upp det med liksom fills, där man blandar in båda bastrummorna, för det är bra att kunna liksom, att lära sig den biten också, där man, huruvida det är liksom 16-dels fills eller 16-dels trioler, eller man kör över samma tempo och öva på så sätt liksom, där basrummen är att det är en del av filset så att säga. Ja, just det. För det är en sån grej som jag övar på fortfarande, alltså att ha flyt och det, att kunna blanda, till exempel att sitta och byta det mot 16-dels trioler, byta det sinsemellan och fortsätta att det bara på något sätt flyter. Ja. Och det är samma sak där, det är också en sån här grej som
har man varit borta länge så finns det inget flyt. Nej. Utan det är någonting som man faktiskt måste bara spela för att hålla uppe och för att få tillbaka. Så. Ja, men grymt. Äter ni alltid upp de gifflar som folk lämnat innan securityn på Arlanda? Aldrig. Det är en bra fråga dock. Ja. Och vi hade en period i studion där vi håller till där i tidiga år så delade vi ju den med Clawfinger. Ja. Jag vet inte om det var vem, jag tror det var Bård eller Jocke i Clawfinger som hade någon sån där propensity för att alltid köpa dit gifflar. Okay. Så att det fanns en tid då gifflar betydde någonting. Men för mig är den tiden långt gången. Ja, jag fattar. Men har ni gjort det någon gång? Alltså rensat innan securityn grejer? Jag känner inte igen det. Det låter som en skröna, men å andra sidan, jag kommer inte ihåg någonting. Alltså, min hjärna är helt kokt. Så att det kan vara mycket riktigt. Det kan vara sant. Ja. Ja. Bästa hi-hatsen för studio/live? Finns det ingen sån grej. Jag har ju liksom harkat in på, nu har jag ju på min vänstra har jag Sabian gjorde ett tag något som heter compression hats, eller de var med i någon sån här, de gjorde en massa olika symboler, så att man hade en sån här prototypperiod där, och så fick folk så här rösta och så här, ja men de här tycker jag var coola, de här var häftiga. Så vissa av dem där blev med i deras normala produktion då. Men då hade de något som heter compression hats, som är egentligen ett helt osvarvat topplock med stora hål i sådär. Och så är det ett svarvat bottenlock som är tjockare med en massa mindre hål. Och det är egentligen bara för att slå ut luften direkt, så det blir väldigt smälligt. Och den använder jag ju bara på vänstern, för jag spelar liksom inte så här crossover längre nästan på någonting överhuvudtaget. Så att den är bara där för stampen, för liksom vänsterfotens stamp. Och den har väldigt tydligt sådär liksom tjack, tjack, tjack. Men det låter också ganska skräpigt sådär. Jag diggar det, för mig funkar det och det passar liksom. Men sen har jag ju då en vidöppen 16-tum hi-hat här mitt framför mig, och så har jag en helt stängd hi-hat långt ut till höger. Men jag menar, det finns, man kan inte liksom säga vad ska man ha för hi-hat. Det är som, där är det ju så mycket, det är samma som med andra symboler. Det är mycket tycke och smak. Vad är det du vill ha ut av den? Spelar du mycket stängd hi-hat? Är det mycket öppen hi-hat? Är det hårdrock? Är det pop? Liksom. Hur hanterar man åldern? Dåligt. Ja, nej. Det vill jag överdriva. Ja, då får jag skjuta den frågan tillbaks då. Hur ska man hantera åldern? Ja, men säg det. Nej, jag vet inte. Finns det något bra svar på det? Nej, jag vet inte. Eller det kanske finns. Jag hoppas någon kan svara på det i så fall. Ja, exakt. Ja. Slänger ut den till er alla. Ut i etern med den frågan bara. Hur ofta byter du symboler? Vilken symbol gör det mest versus minst? Jag antar att den kanske menar då vad som ryker oftast. Ja, och det är definitivt, det är 3 symboler. Det är en krasch som jag har på min vänster från players position, om man säger, som är här uppe till vänster. Den får väldigt mycket stryk. Och av någon anledning så tror jag att det är för att jag spelar nästan bara med vänster hand. Och det är någonting som sitter kvar där från virvelspelandet som gör att man mördar symboler med vänster hand. Det vet inte, det blir nästan som en sådär hårt rimshot-tänk på symbolen liksom. Ja, jag fattar. Men så är jag ju inte, jag har dem ju ganska rakt så här också, så jag är inte riktigt snäll med vinkeln heller. Jag skulle kunna kanske vinkla ner dem lite mer. Så det är den, och så är det den stora riden som jag använder som krasch, som är 23 tum. För den används väldigt, väldigt mycket. Det är liksom the go-to comp krasch-riden liksom. Så den används i varje låt hela tiden. Den ryker mycket, och så 21 tums Kina, för det är väldigt mycket Kina-grejer i vår musik också. Och det är min main Kina då. Så det är 21 tums Kina, den ryker mycket. 23 tums stora kraschen, och 19 eller 20 brukar det vara Artisan eller något sånt där som på vänstern då, och de rycker. Cool. Ja. Här är en fråga från Micke Häggström. Hur många trasiga symboler kom du in med till musikanten i Umeå 1994? Väldigt specifik. Ja, det var ju då han jobbade där. Ja. Och då var det så här att Pajste på den tiden, de hade någon så här no questions asked policy.
alltså var symbalen mindre än typ 3 månader gammal, då fick du bara en ny. Jaha, okej. Okay. De var väldigt generösa där ett tag. Och det här var ju då framförallt Peister. Ja. Och det var ju det här Signature Series och så var det Peister Rude. Jag hade en blandning av sådana där liksom. Och det bara rök ju hela tiden liksom. Så att det var ju ingen symbol som överlevde liksom 3 månader eller vad den där gränsen var. Nej. I stort sett. Bra för dig. Så jag bara kom in med dem och så bytte och fick jag nya liksom hela tiden. Tills att så här 95 kanske eller något sånt där. Då var det så, men nu har de börjat ta namn på kunden. För annars visste de ju inte att det var bara liksom symboler sålda i Umeå stad. Via musikanten. Ja. Sen när det då visade sig att det var bara jag. 90% då var det totalt tvärnit alltså. Tyvärr. Ja. Lyxig upplägg annars. Ja, de var väldigt generösa ett tag som sagt. Det var nya liksom. Så jag behövde liksom inte ens vänta på att de skulle skicka, utan de fick liksom... Vad är det som har gått sönder? En 18-tums Peister Signature Crash. Men här har du en likadan på. Så skickar vi iväg den här liksom. Ja, vad roligt. Så att, ja. Sista frågan här då. Hur less är du på att ständigt bli ihopkopplad med hörta-rytmen på grund av bleed? Ja. Eller är du less på det? Är ingenting jag lider väl inte av det. Nej. Det kan jag inte säga. Men visst. Kanske inte liksom rytmen per se så, men det är alltid den låten som kommer upp som liksom exempel. Visst, det är enkelt och jag har till och med gjort det själv i den här intervjun för att det är enkelt och då vet folk vad det är du pratar om. För det är en av våra mest kända låtar och den har en väldigt tydlig liksom, typ av rytmik. Men det finns ju liksom låtar som i vårat bibliotek också som är i mångt och mycket jag ser som helt andra liksom, mycket egentligen häftigare skapelser än den. Den är ju nästan en övning. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. I sig. Ja. Visst, det är musik och det är coolt liksom. En cool låt. Men det är musik som låter som att det är en övning. Ja. Och därmed kanske det också blir att många plockar upp det för att man sitter och övar på den. Precis. Och det är jättebra övning liksom. Om man vill liksom lära sig spela den typen av grej liksom. Så det är en bra challenge liksom. Så att jag förstår att det blir the go-to-låt sådär. Att men det är enklast. Men du vet. De som bleed, du vet. Du vet, bleed, du vet. Men nej, nu har jag ju andra låtar som är... Jag skulle väldigt gärna slippa spela bleed någonsin igen om det var så. Ja, oja. Men no such luck, kiddo. Du, om du inte hade blivit trummis, vad tror du att du hade gjort då? Ja du. Då hade det nog antagligen blivit någonting inom trä. Någonting. Ja, byggt vidare på snickeri. Bygga möbler eller bygga någonting sådär. Jag är inte så intresserad av liksom byggsnickeri sådär. Visst, jag har varit med farsan och hjälpt honom att bygga. Vi har byggt lite stugor tillsammans och små projekt sådär. Så det är ingenting jag har någonting emot så, men då är det mer roligt för att man gör det med farsan bara, mer än att det är någonting som jag har något egen intresse av sådär, liksom bygg sidan av liksom trä, men just det man kan göra liksom som verkstadssnickare om man är duktig liksom, där finns det ju ändå kanske någonting som hade kunnat vara någonting som drev en sådär. Men det är väldigt, väldigt diffus för mig att liksom tänka, för att ända sedan barnsben, ända från att jag var 14 år gammal, det fick bara bli på ett sätt liksom. Det skulle bara vara, man skulle vara musiker liksom. Man skulle vara med i ett band. Vad tror du att du har fått det drivet ifrån? Att du så tidigt bara så här, det finns bara en väg. Ja, det är svårt att veta.
det började liksom så tidigt, just det här liksom, det vi började prata om, den här tidiga kärleken till trummor. Oavsett, jag visste inte ens vad trummorknapp var, annat än hur det såg ut liksom. Och sen växte det liksom till någonting så här, men det här är ju liksom ändå liksom fascinerande och ett coolt instrument liksom. Det coolaste instrumentet. Det är det. Ja, precis. Svårt att veta. Ja. Sådär. Men än en gång, liksom, hade jag inte växt upp där jag gjorde, då jag gjorde det med de människorna runt omkring mig, som Mårten Hagström till exempel då, att vi på något sätt, det blev liksom lite grann sådär rundgång där, att man, men det här, om man vill, men det här, kan vi spela den här låten med det här bandet, vill liksom, så att det är ju mycket tillfälligheter också, sådär, som det gäller väl alla människor liksom, i karriärval och sådär, att man hamnar man i symbios med någon, om man har samma intresse, så det är ju få förunnat ändå att göra det som en gång är din hobby. Det startar som ett intresse, sen blir det en hobby. Fast du måste ju ha annat, du måste försörja dig på något sätt som man jobbar med annat. Men det här är en hobby, och så sen sakteliga så blir det liksom att du får göra hobbyn som din huvudinkomst, så att säga. Det är inte alla förunnat liksom. Men då ska man också komma ihåg det, att när det blir ett jobb så tappar du någonting också, för då är det inte längre det där hobbyn. Och det är inte längre nödvändigtvis det där intresset ens med tiden, utan nu är det ett jobb, precis som vilket jobb som helst är för någon annan liksom. Så att det här är liksom nästan så här rysningarna inför så här coola trummor och sånt där som jag hade när det fortfarande var ett intresse och var en hobby. Det försvinner ju också per automatik på ett sätt med tiden. Och det kan jag känna ibland att jag saknar det där liksom. Ja, du har inget knep för att hålla det vid liv, så att säga. Nej, inte mer än att liksom, nu handlar det om någonting annat. Ja, men jag kanske borde bara sitta och harva på det här och se om jag kan få upp något flyt i den här grejen. Liksom att nu handlar det mer om någon typ av syftesinriktning snarare än någon sån här allmän eufori nästan inför ett instrument, som det kunde vara även fortfarande om man säger tidigare år med bandet sådär. Och det var liksom nästan någonting så här magiskt när man fick köpa ett nytt trumset liksom. Jag kommer ihåg via av Krickan då, och jag fick ju så här sinnessjukt bra deal. Jag köpte en sån här Pearl Custom Z som fanns. Det var ju så här Pearls version av Sonor Phonic, om man säger. Så här djupa, jättetjocka lönnstommar så här. Och jag kommer ihåg i början när jag hade det där kittet, jag kunde bara stå och titta på det liksom. Alltså, hur kan trummor se ut så här? Liksom, hur kan det se så här coolt ut? Och du vet så här, det är så rysningar bara för ett instrument. Och det tyvärr, det försvinner ju med tiden liksom. Jag köpte mitt första kit av Krickan också, i Örebro då, men ett Pearl Master Studio. Också så här, på tal om att rysningar, och man kollar på det var ju otroligt snyggt. Jag kommer inte ihåg exakt djupt, men det var lite djupare puk, minns jag. Så det lät ju otroligt fläskigt. Just det. Så köpte jag det krävdes inte så mycket på, liksom, jag kunde få den där feelingen bara för att jag menar, det första trumset jag hade var ju någon sån här gammal premier Silver Sparkle med liksom en 13 häng och en 16 golv. Och någon apdålig röd virvel som var någon sån här no name. När man hade så här fått råd och nu har jag köpt nya pinstripe skinn till bägge pukorna liksom. Nice. Och bara, då kunde man stå och titta på bara för att det var så här innan skinnen blev så här fula och bara nu snackar vi. Men nu pratar vi sådär 9-årsåldern eller något sånt där liksom att, men den där barnsliga liksom magin och fascinationen inför någonting försvinner ju tyvärr så. Det är väl lite grann av en sorg, men samtidigt så har det ju blivit då att man använder det där till någonting som faktiskt gör att det är det jag tjänar pengar på idag liksom. Ja, det är mäktigt ju. Du, har du någon plan, tydlig vision för vart du är om 5 år? Nej, det har jag inte. 5 år, då håller vi på fortfarande. Och förhoppningsvis har släppt
en till platta. Mm. Men om du frågar mig om 10 år, då börjar det bli lite mer osäkert. Ja. Jag fyller 55 nu i år, så om 10 år då är det 65 basta. Det är svårt att veta. Mm. Man kan ju se vissa band så här runt omkring som har varit väldigt så där hårda, hur de medvetet så här, ja men vi taggar ner lite grann, men fortsätter så att, men någonstans med någon så här tanke att de vill kunna göra det här liksom ända in i väggen liksom, eller kanske ända in i 70-årsåldern eller dylikt, eller hur man nu tänker liksom, om man får leva och vara med så länge. Men någonstans så här är det ganska svårt att tänka mig liksom att jag om 15 år som 70-åring ska sitta och med bastrummorna liksom. Då byter ni tempo till 128. Eller då blir det bara får dra ner det så drastiskt. Nej, och visst, nu tar jag den låten bara som ett exempel, men det är väldigt mycket av vår musik som är, det finns ju jobbigare låtar för mig att spela än den. Så att det har man ju lite sådär, jag är ju en lat skit också. Alltså jag gillar ju inte så mycket för liksom att hålla på sådär, träna och det ska hållas igång och det ska, utan när jag får spela trummor då blir jag glad och kan öva, och det jag gör mycket liksom sådär när det behövs och inför turnéer och sånt där. Men sen är jag ju en riktig softpotatis emellan varven liksom. Så att det är det också sådär, man ska orka också. Så att vi får se. Och vi är ju alla i samma ålder i stort sett, förutom Dick då, som är nästan 10 år yngre än oss andra. Så han är ju liksom, för honom är det kanske ett annat läge. Han känner väl liksom, han är fortfarande väldigt pepp. Och han är faktiskt aktiv nu och skriver liksom och håller på. Trots att alla vi andra är sådär mer och bara gött att leva också. Men har ni någon sån tanke att ni är utbytbara så att säga? Låt säga att alla utom han lägger av. Skulle han kunna ta det vidare då? Eller då får det vara? Ja, det där vet jag inte. Jag tycker det där är jättesvårt. Och jag menar, ta Metallica som ett bra exempel. Lars Ulrik är ju kanske inte längre den trummisen han var en gång i tiden. Nej. Men det han har gjort för bandet och det han betyder för bandet som en originalmedlem kan du aldrig byta bort. Nej. Det är liksom, då är det mycket bättre att de fortsätter som de gör än att de ska ta in någon ung, hungrig, precis trummis som kan spela grejerna som det lät på plattor för 25, 30 år sedan, 40 år sedan. Någonstans är ju det här hänger ju ihop väldigt mycket då, givetvis med bandtänket. Och har man varit ett gäng alla år och alla årtionden liksom, då finns ett mycket större värde i att fortsätta att vara den här kärnan, snarare än att man kan bara byta ut folk liksom willy-nilly sådär. Och det är många band som gör det, och det är väldigt vanligt att man ser unga trummisar i mycket band, speciellt inom metal då, och det förstår jag också. För många är det liksom en problematik när man kommer upp i liksom 45, 50, 55, 60 års ålder så för många trummisar som har kanske spelat i de här metalbanden som har varit med länge liksom. Och det kan ju vara allt ifrån krämper, problem, axlar, leder, sånt där. Eller liksom bara att man inte hänger med liksom längre. Men det där med liksom att ett band som har varit med länge, att ha kvar, att det verkligen är liksom, nu är inte vi originalsättning från 1990, men vi är ju 4 av 5 pers är ju samma som 1992 och 93. Då Mårten började med bandet. Och sen har ju Dick varit med sedan 2004, så det är ju 22 år han har varit med nu. Han är liksom the new guy och har varit med i 22 år, så att det är ju äldre jag blir själv, desto mer känner jag sådär inför andra band också, att det är väl det här med liksom, man kan inte kasta bort grejer bara på att du ska ha någon som spelar det här bättre. Det handlar liksom inte om att spela det bäst. Då ska vi byta ut alla oss då. Det finns hur mycket trummisar som helst som kan spela de grejerna jag försöker spela, som kan spela det mycket mer precis.
och exakt kväll efter kväll efter kväll och inte aldrig någonsin ha en dålig dag. Nej. De existerar, absolut. Men vad är värdet i det? Nej, men exakt. Är värdet att det ska vara så precis och så perfekt som möjligt, eller finns det liksom ett helt annat värde liksom, och det gör det. För att någonstans är det, ja, men ska man tävla i att vara, om det ska handla om det, att det ska tävlas i att vara så exakt och precis och sådär som möjligt, så skulle det ju vara helt ointressant liksom. Jag personligen tycker det är speciellt, ta Toto som ett exempel. Nu har väl kommit tillbaka några originalmedlemmar, men det var ju ett tag där det var typ bara var så här Steve Lukather som var kvar. Just det. Och det blir så konstigt för mig att se ett sånt band där jag vuxit upp med de andra personerna och så är det ingen av dem som är kvar. Nej. Visst, de spelar låtarna, men det känns ju mer som ett coverband då än att det är Toto jag ser. Exakt. Nej, så men jag håller med dig totalt. Det blir jättekonstigt. Ja. Så att jag är nog mer på ditt spår att behålla det i så fall, eller lägga ner det om det inte flyger liksom. Precis. 3 tips till den som lyssnar på det här och vill bli trummis på heltid. Shoot. Ja, men alltså då, till börja med det som jag har upplevt själv också, det är liksom att du måste beblanda dig med rätt folk. Du måste ha rätt liksom folk som stödjer, som stöttar. Sen blir ju inte det nödvändigtvis, för nu lämnar du frågan rätt öppen här. Det är ju inte nödvändigtvis en bandmusiker vi pratar om. Det kan ju vara en sessionmusiker, eller jag vill bli det här. Jag vill bli bakgrundssångare. Men jag tror formatet är ändå liksom att det måste vara en miljö som liksom är promotar det du gör. Och om det är då personer i din närhet, den som är din lärare, mentor, eller vad det nu kan vara liksom. I en bandsituation, folk som, där ni vet att ni vill åt samma håll, att ni är ute efter samma grej. För det tror jag också ganska vanligt att man börjar och så sen efter något år eller sådär, några år, så börjar det spreta mer och mer att men jag har alltid sett det som att vi ska hitåt och göra det. Jag har alltid sett det som att vi ska vara ett proggband. Så att sådana grejer liksom, självklara saker kan man tycka sådär att ja, men vadå, det är klart att man ska vara i en sån miljö, men det är inte alltid så lätt för alla. Det är inte alla som har tillgång till det, till att vara i en miljö som promotar dig och det du vill göra, som du tror på, som du tror att du kan bli bra på liksom. Det är en grej. Ja. Så jag måste komma på 2 grejer till. Nej, du behöver inte det. Nej, men tror jag liksom, det är liksom ändå pudelns kärna, eller vad man säger, den viktigaste tror jag aspekten av det. Och jag har ju förstått det med åren liksom, med åldern mer och mer, hur mycket det var det som var den liksom viktigaste faktorn i att det kom hit. Var liksom de formativa åren och de människor jag hade runt omkring mig, hur liksom, vad vi fick möjlighet att göra. Och det är sådana enkla grejer som till och med politiken under 80-talet, som var jämfört med nu väldigt kulturfrämjande, och speciellt om du kollar upp i Norrland och kuststäderna och sådär, där du hade en socialdemokratisk regering där verkligen de gjorde sitt jobb för att folk skulle kunna spela tillsammans om man ville det, eller om du vill vara med i en teatergrupp, eller om du vill lära dig sy, om du vill lära dig svarva, så fanns det liksom. Det finns säkert i mångt och mycket idag också, men jag tror inte att det är lika förstått hur det existerar, och jag tror inte att det existerar på samma sätt i små orter. Nej. Vi fick ju alltså, när vi var jag tror vi var 15 år gamla, så Musikhuset, som var the ställe liksom, som hade ett antal replokaler, de hade en live-scen, de hade ett café, det var mycket liksom arrangemang där. Antingen var det kyrkan, och om du inte ville
ha liksom spela musik eller någonting ha med kyrkan att göra, då fanns det egentligen bara ett annat ställe i Övik på den tiden, och det var Musikhuset då. Och när vi var 15 år så fick vi en gratis replokal. Som var liksom statligt subventionerad. Visst, vi delade med något annat band och sådär, men det var ju ändå en rätt stor replokal liksom. Pröjs aldrig en spänn. Nej. Aldrig någonsin. Det är mäktigt ju. Och det hade ju säkert sett helt annorlunda. Hade den lokalen kostat oss liksom, ja men de ska ha 1500 spänn i månaden, det hade ju varit för mycket pengar då. Det här, våra föräldrar hade inte ställt upp på det. Nej. För de hade nog tyckt att nej, hallå, ska vi pröjsa hyra för en replokal? Nej. Så hade det, jag menar sådana små grejer, ja men då hade man fått stått i någons garage kanske. Det kanske inte alls hade blivit samma sak liksom. För att då var man inte i den där miljön där du hade andra musiker som, de repar nu innan vi ska repa liksom. Bara stod man utanför dörren och lyssnade på Norpan Eriksson spela liksom, trummor till exempel då. Och han var ju som en maskin. Han kunde ju sitta där och bara i liksom timmar. Och bara så här byta tempon och grejer. Men det var ju fascinerande liksom också. Och han var ju också en sån där trummis förutom Morgan Höglund som var liksom i Övik som var sådär wow. Norpan. Och så hade vi ju Johan Abbing som var så här, kom från den här show liksom sidan, Åke Eriksson så här snurrat trumpinnar under armarna och det bara smattra och det är trumpinnar överallt liksom och sådär. Så att, och det var ju också på Musikhuset jag fick se de här grejerna liksom i form av liveband. Det var där jag såg Morgan Ågren spela trummor med Fläskkvartetten eller Substitute, något av de där banden liksom första gången och bara what? Ja. Så att hela den där liksom miljön, som sagt, även politiskt och hur det var då var ju liksom olika conduits till att det blev att det här faktiskt funkade liksom. Så. Ja, super. Du, har du någon trummis som du tycker att jag borde träffa här i Trumpodden? Eller kan ju vara nu har ju han slutat spela eller jag vet inte om han har slutat spela trummor, men de har ju slutat med bandet. Annars hade det ju varit Kalle Bäckström då. Från CB Murdoch. Helt fascinerande trummis alltså. Men jag vet inte ens om han... Jag tror bandet är väl nedlagt och sådär. Ja, men det kan ju vara kul ändå att prata gamla. Precis. Jag vet inte liksom hur aktiv han är, om han är aktiv liksom sådär som trummis längre. De var ju med, de åkte ju förband till oss ett par gånger sådär. Och det var ju, det var fascinerande att se. Otroligt cool sådär. Dödsmetalltrummis men ändå jazzig liksom hälften jazz, hälften Brutus döds liksom. Ja, ballt. Så han är ju rätt balltrummis. Nej, men sen vet jag, sen sa du ju att du inte haft Morgan här, så det är väl han som står. Han är ett unikum. Ja, men verkligen. Vi har haft lite kontakt, så det vore kul att styra upp. Just det. Och så, Hux hade du haft här. Mogge Högen hade du haft här. Norpan då? Ja, men han är också med på listan. Okej. Absolut. Just det. Försöka få hit mer av Övikspajkar. Ja, exakt. Det är ändå mäktigt att ni är ändå ett gäng från Övik. Ja, och för mig, liksom, jag tror att det där var ju en viktig aspekt av det också. Jag fick se liksom Johan Abbing trolla med trumpinnarna och både spela bra och han hade hela den här showgrejen liksom, den här Badlam Eriksson-prylen liksom, med en stock i truten och någon annan under armhålan och det bara allting flöt liksom. Och fick se honom och Mogge Höglund till och med sola tillsammans och såna grejer alltså när jag var ganska ung liksom. Och fick se Norpan spela band med olika liveband liksom sådär, så att det var det var en bra tid. Ja, coolt. Du Thomas, stort tack till att du ville komma hit. Det är trevligt. Himla mäktigt. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart va?